Förra gången så dog en kines. En Arenware var nära på att lämna gruppen. Men Snågen i sista stund lyckades övertala honom att inte ta sitt egna liv. I alla fall. Nu står ni Nikolaer va? Nej. Eller var det fortfarande natt? Ja, jag försöker... Jag tror det är cirka 5-6 på morgonen. Just det, ja. Jag försöker övertala Arenware att det är dags att fly för livet. Firebotten finns inte. Det är lika mycket äventyr som är att vara i den här gruppen. Jag tycker det är sorg och misär, men... Men det är väldigt seriöst, du måste inte hem tillbaka till sina föräldrar, tillbaka i halvstaden. Mellamin. Mellanlig, vad heter det? Mellanlig, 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 vi ska fly för att det är farligt. Vart vi flyr är så viktigt. Det är jättebra tillfälle att gå och sova. Nu går vi och sover. Hur länge då tills ni känner er utvilade? Då? Hur länge är det? Vi dödar precis här. Så bara, nej, vi går och sover. Jag vet inte hur mycket jag har sovit innan. Du behöver typ 2 timmar till för att känna dig lite halvpig. Du behöver lite nap. Så här. Nickas behöver 4 timmar. Han har inte lyckats meditera. Men jag behöver, jag har inte många timmar till. Jag behöver sova 8 timmar per natt. Du har sovit 4. Ja, då behöver jag 4 till. Egentligen så kan du klara dig, men... Ja, jag klarar mig, men jag behöver... Det är gött. Jag finns inte anledning. Jo, nej, jag har ingenting kvar som är värt att stjäla. Högsta trädet. Jag vill inte högst. Högst. Det högsta trädet minns du mitt i mörkskogen. Ja, alltså... inom resonabel färdsträcka. Ja. Så det finns inte väldigt, väldigt, väldigt högt träd inom en cirka 50-100 meter. Jo, det finns ett. Ja. Lite som står ut för mängden. Ja. Klättrar på toppen av det. Verkligen? Ja, för jag vill inte riktigt ha min klär. Det bor ekorrar där uppe. Alldeles längst upp. Ja, det är bra. Då ska vi bara... Jävlar. Är du rädd för mig nu, Niklas? Nej, alltså. Rolf sover också, eller? Alltså, det är... Jag har en timme som och en timme för böckerna. Yes. Ja, men... Ja, vi sover alla. Halvt om halvt, i alla fall. Blir det kombat och täckar eller? Nej. De låter dig vara. De känner att du har gått igenom något idag. Lite, Snågen. Ja, Snågen. Han vill äta dem. Morgonen går. Och 12 på dagen så vaknar ni upp. Känner utvilade. Sov lite längre än väntat, men det var gött. Ja, det är planerat. Ni märker att en alv inte är här som vanligt. Men ni kan anta att han sitter i... Jag tror att det är... Japp. Yep. Ni får välja vad ni vill göra. Jag letar ju för att ja. Samtidigt som man kollar efter typ nygrävda gropar. Alltså det är det livet känner. Jag vet inte. Förlorar lite väldigt mycket guld här. Vad för guld? Palatinen. Jaha. Jo, den hade ju sitt värde. Om jag hade 250 guld eller 250 platina. Det vet ni inte. Nej, men det du sa, eller? Det var Marcus som sa det. Marcus sa 100 platina. Jag blev skitförbannad, det var därför jag blev så förbannad. I alla fall. Nu, berättar du för de andra vad du läste? Han läste på papperna uppe i... Jag lämnade ut det faktum att det... Han sa bara, inget om det. Han sa väl att han läste? Ja. Han sa att jag läste vissa grejer. Jag sa att jag bara gömde liksom vilka... detaljer, jag bara sa allmänt liksom, jag läser inte direkt. Ja, då får du gärna berätta för alla andra vad du sa, för det var ganska vagt. Okej, återigen säger jag då att det ska vara någon, vad var det exakt, drakuppe. Det var, de ska återbliva draken. I Mount Grumsch, nämner du? Behöver någon perso kille eller något för det här? Men var det någonting mer? Alltså, de tre dvärgsköldarna i nycklarna. Och de tre, det är nog
tre dvärgskällarna som nycklar. Mm. Och då påminns ni att ni har en av dem. Två. En. Ja, då går vi bort den. Harald har den andra. Antar att det är faktiskt någonting Osman som har att Harald är ond. Jo, det är jag bara faktiskt. Harald är ond, rimmande värjar i alla saker. Jag kastar på mig alla saker. Jag tänkte säga Osman, så jag sa jag rollade jag på om jag visste något om denna ritual förut? Jag gjorde det. Vad ska du ha knowledge? Vilken, om jag vet någonting om att frammana drakar? Ja, ja. Nej, det gör jag inte. Vilken progress gör du? Ja, jag vet det. Jag vet det. Vilken progress gör du vid Minotaur? Jag har läst lite om dem. Just den boken är verkligen. 41 timmar, måste vi läsa mer? Knowledge. Jag vill också dra knowledge arcana. Jag har inte haft läsero på ett bra jag tag. Jag drar en 14, vet jag någonting om frammana drakar? Du vet att en offer krävs. Okej. Ja, det kommer jag antagligen krävas ett offer där. Det låter, det typ sånt brukar vara när man ska återbliva allmänt. Sånt för att lösa. Ja, det är bra det. Men vi har väl inte så mycket kvar att göra här. Ni vet att den sista dvärgskölden ni kan få tag på, eller ja, en har ju Harald och den andra finns vid Moradins toppa, ja. Moradins toppa? Hänger väl på. Och kan gå ner. Har han kommit till kanten där? Driver oss. Antagligen, han har mediterat i 4 timmar och varit vaken i 2-3 alltså. Ni vet för övrigt att Moradins toppar är en ganska stor bergskedja, så det är ganska vagt. Var den är. Kanske läge att skaffa lite information först. Eller är det någon som vet någonting om det? Knowledge. Knowledge om bergs. Så Bardic knowledge. Ja, jag tror en Bardic. Hur var den? Jag ska bara av. Är det en 16? Är det en 18? Jag tror det är en 16. Det är en 16. Det är 16 plus. Tales of the Past säger att skölden brukade finnas på toppen av det högsta punkten på Moradins toppar, men har blivit omhändertagen av en av dvärgfamiljerna i Dunserku. Så är de sjunger högt till alla. Förutom oss bara. Jag har en mage-hand på dig. Den mage-wall blockerar bort ljudet från oss bara. Ungefär, va? Jag är en osborg drink. Jag ser inte musiken. Jag ser inte musiken. Varför är det bara sjunger du dig alldeles fint? Jag kommer att ta, jag måste kolla upp en spel. Hopp. Jag följer efter någon. Okej. Okay. Inte så då. Följer efter Aaron, where? Nej, det stålkaste kan du. Nej. Airwars, jag kan springa in i en klippa precis som man gör när Rorox slash folk går på. Ganska säkert. Springer till en klippa, hoppar över den och så fortsätter springa. Ja, för att det är som att hoppa från stort berg och så har man själv lämnat dig. Så bara, dör du? Ja, det gör. Eller så bara bubblar man och så bara. Så önskar. Ni får välja vad ni vill göra. Vill ni gå till Dunserku eller vill ni gå och typ ta över Mellanin för att det är skoj? Jag föreslår att vi går till Dunserku. Där är jag uppvuxen. Jag vet inte hur man festar. Vad kom vi överens om? Inte på partyhumör, men... Ja, det går. Det går mot Dunserku. Och vi har en bra vägledare så absolut. Vem då? Det blir ju jättebra. Vi har ett väg som tog det där så. Ja, han, har inte, han hade ett haken på det också. Ja, det är avslut. jag vill koppla återigen alltså, fast Gimbar. Gimbar. Alltså du kan inte hålla på helt såhär. Han var Adam en mån om. Jag tror jag klarar mig. Alltså du måste tänka på proteinintaget. Det här protein var det fan ingen brist på. Det var ju typ ren kyckling. Ser du de här eller? Ja, jag ser det där. Ser du hålet eller? Ser du hålet eller? Ja, vad händer då? Vi vandrar på väg. Vi måste komma nästan. Vi vandrar mot Dunserku. Ni går österut en hel marsch innan ni kommer runt mörkskogen och kommer till en väg. Vi vill inte gå igenom alltså.
Vill ni gå igenom mörkskogen så får ni göra det. Nej, vi vill inte gå igenom mörkskogen. Nej. Det är ganska trevligt mörker innan. Det var lite lundmördare som är pissed off där. Sen med ett par övernattningar och lite marschering, så med hjälp av Gimbush totala badass vägvisning, så kommer ni fram till portarna av Dunserku. Mer headsetning. Jag tror jag har slut på mat i så fall. För jag har lite käk som jag snodde från lönnmördarna. Jag orkar inte definiera hur mycket det var. Så. Det var oliver. Det var massor med det. Okej, jag antar att det är slut nu. Jag tror det är alltså, jag har 15 kilo älg också, så det är lugnt. Nej, jag har upp det här. Jag snodde 3 stycken. Hur mycket hinner man läsa och ändå bara utvila på den affär? Eftersom ni pensionerar hela tiden, så länge du inte går och läser så hinner du inte läsa alls mycket. Eller 498 oliver. Okej. Det är full rulle. Okej. Okay. Då har vi inte hunnit läsa något. Om Minotaur. Skapande. Mm. Nu står vi i portarna. Vill ni gå och vända om eller gå in? Nej, det här känns inte bra. Jag vill gå in och gå ganska... Hur så är det för portar? Det är en gigantisk iron. Ja, men då knäcker vi med på porten med staden. Det är ingen port, alltså det är bara en ingång till ett valv. Men då går vi in. Mm. Vem är det vi letar efter? Frågar jag om... Han eller han, någon av oss. Har vi frågat tidigare under marschen, inte nu, för det är problemet som vi kommer upp på framtiden. Nej, jag har frågat nu när jag kommer upp på pucklen, för jag har inte riktigt orkat bry om det. Du vet att antagligen så ägs skölden av någon av de adliga familjerna. Men du vet inte vilken. Och det adliga distriktet är inte så lätt att komma in i. Ja, jag klarar det. Och, vad är klockan? Är det eftermiddag, förmiddag? Det börjar närma sig middagsdags. Då tycker jag att vi kan uppsöka någon av de adliga familjerna. Okej, så alla bara lämnar bara splittra så att de kan inte... Ja, men skulle han gå till revisionen då? Eller skulle du gå från gruppen eller skulle du vara med? Nej, jag bara drog det som ett skämt. Jag visste inte om Iron ville gå ifrån gruppen eller inte. Frågan är, det bara du är med i så fall? Jag är kvar. Okej, då är jag säker. Nej, men... tillräckligt säker. Jag har 2 stycken fullt kvarhållna sköldar och måste lämna mig. Jag går lite närmare Niklas. Får se hur jag reagerar. Småfnittrar, men tänk in. Som en liten tjej. Som en liten tjej. Manlig också. Nej, inte att komma in med den jävla adelsutrikten utan bergen kanske är en omöjlig uppgift. Inte om man är bar. Jag försöker hitta någon... nu tänker jag alltså i Iron Force banor. Jag försöker hitta City Guard här. Någon som vet var ställen ligger. Ja, det finns utplacerade. Du ser att de alla verkar ha någon slags enhetslig utrustning. Fråga, vad har ni ett magiker kvarter? Maffian. Jag antar att ni har en del folk som vill ha magi. Då är jag utöver inte magi. Men inte ni har ingen för folk som gör det heller? Nej, inte här. Kan vara i närheten? Ja, du kan västerut. Finns det någon stadskarta man kan kolla på? Alltså jag tänker mig typ en stor plansch eller något som inte har. Det finns inhackat på väggen där. Som följer med när man går. Jag som har kommit massa skatta från ett av de komponenter för väldigt bra spel. Okej. Coolt. Han pekar mot en stor bräda. Bräda? Nej, inte stenar. Vad är den generella överblicken av staden? Det verkar vara uppdelat i en fjärdedel rikt samhälle och så någon slags bananbåge av fattighet. Det är runt alltså då, eller? Ja, det är bananbåge. Och sånt också, eller är det bara boende distrikt och sen så är det marknaden där det är i marknaden? Marknaden verkar ligga norra delen och det verkar bli fattigare ju längre söder man går. Ja, då var i norra delen. Jag var längst söder. Ska jag inte existera?
Det är en. Då... jag tycker i alla fall att vi tar hem och alla pengar i så fall. Ta en god nattsömn och kanske få lite information om staden. Försök hitta något. Jag vet inte om han sa vart han skulle. Han sa bara gammalt vattenhåll. Försök hitta något in någonstans. Du går till första bästa in eller? Ja. Du kommer fram till stolta muggen. Och där är det full rulle som man kan förvänta sig dvärgar ha. Där vi har en ganska nyttig kost på rent kött och mjöd. Det kör bra. Det är dött i alla fall. Ja. Det är ju bra levande fiska. Ja, så det blir väl en sova där ett tag. Jag tror bestämt att det är dags för mig att gå tillbaka till mina rötter och spela så vacker musik för det hela folket. Även fast han är ute i bergen och han hatar mig. Ja, du... jag kollar lite sådär. Vadå? Vad kollar du? Försöker du spela dvärginfluerad musik? Ja, eller? Jag ska ju spela Colins sång eller någonting. Tales from the Past som jag mumlade på innan. Sagan om de tre dvärgarna? Ja. Okej, okay. Perform that shit. Perform that shit då. Åh! Natural fucking 20 på 13. Damn, son! De verkar tro att du är dvärg eller någonting, för de hoppar och blir helt såhär typ, de går tillbaka till barnsben när de hör historien som deras gamla farfar brukar berätta för dem. Slå en D20 åt mig. Jag tror att det är en 6. Du lyckas samla upp 6 guldmynt. De kastar inte rena guldmynt, utan det är silver och koppar också som slängs. Kan jag skriva 6 guldmynt trots allt? Ja, det får du. Växel har alltid funkat bra. Ja. Alltså jag hade rätt dock. Återigen, vi skulle snott det där jävla objektet, eller metallgrejerna som vi satte in i de här grejerna när vi skulle hämta 40 dvärgskölden, istället för att faktiskt ta dvärgskölden. Berättar jag hur mycket mörkstål har varit? Nej. Det vill vi inte veta. Säg inte sådär typ 10 000 blad. 7 000 guld. Vadå för något? Mörkstålstackan. Det hade ju sabbat hela storyn. Och jag hade tagit det exakt. Det har jag sagt förut. Var det vi kämpade med mest eller? Jag tänkte inte det var den där antyst med mig. Och de andra var upptagna med att slåss på taket. Det var ute mig och Lukas utan att reda på vad vi var. Du bara gissa. Så gjorde du, nej, panikgissningen som funkar. Ja, nu sitter i tavernan och chillar. Du lyckas hitta dig till samma taverna som de stolta muggen. Stolta muggen senaste strid. Du var längst fram i fronten och slog skiten ur folk. Ja. Blev begravd av kroppen. Fråga mig så här, hur långt det tog det för att komma fram där. De bluff. Jag vill veta, tro vad det är. Ja, 17. Du berättar med övertygelse. Alla kan tro att du är den coolaste, biffigaste dvärgen i stolta muggen just nu. Står såhär uppe på en stol typ. Så tog jag ut och så hugg jag honom i ansiktet. Och precis när du svingar och bara häller i sig muggmjöd och så tar de en till. Himla bra stämning det blev. Sen går tiden. Vi sitter på tärnan. Ja. Väntar ni på bättre tider eller? Ungefär. Vi ska ju bara sova. Ja, men det är jag tänker fortfarande att vänta någon säger att man har käppen som var så. Jag skriker. Jag skriker. Är det en depression så partajar jag också. Dekadent med dessa dvärgar. Jag vill hyra ett rum och sätta mig där och göra ritualer för sammanhang. Jag kan bara ta fram skräp och sånt. Har du den här typen av gammal munk?
kammare. Men jag vill ju rum och vila lite innan natten. Så du går lägga vid 9 till 10? Typ, vad är klockan när vi kommer dit? Närmast är 8. Ja, du går in och lägger det direkt alltså. Kolla runt rummet och ringer. Det kostar 1,5 guld för ett rum som passar människa. Du ser inget skumt i rummet. Det kommer vara sista natten med Jafari Salami. Jag festar för typ 2, sen så köper jag ett rum och lägger. Jag ser att jag har ett rum alltså. Mattias, med mat, mjöd och rum, hur mycket går alltid på? Det beror på hur mycket mjöd du drar i dig. Stannar lagom till en glädje på natten. 2 guld ryckas du hålla dig på. Och då får du ett värjerum som är lite billigare. Niklas får faktiskt spela hela kvällen tills han känner sig att han är manad till att gå och meditera. Ja, tre och fyra då. Publiken börjar bli ganska tom även om dvärgarna party hard på en sån här måndagsmorgon. Men prick verkligen klockan 4 som jag avslutar typ mitt i låten och bara tack. Okay. Du får några applåder för de få som sitter kvar och så faller någon ihop medan han skriker. Bara lämna byggnaden och bara sätta det på något jävla skum friends eller som jag alltid gör. Sätter det på taket. Ja. Det finns inte så många skumma, eller hela dvärgstaden är ganska skum, men det är svårt att hitta något weird. Finns det inte typ, så här, typ någon slags här, inbuktning någonstans typ, i en vägg så man kan ligga där? Ligga, typ. Utanför tavernan så går det en reling som på någon anledning så verkar fortsätta på kortsidan av väggen även fast det inte finns någon balkong där. Ja, och nedanför där är det lava. Så sitter du där och vickar på kanten. Vid fyratiden vaknar Marcus. Precis när Niklas har gått och lagt sig. Jag ligger däckad någonstans i baren. Jag vet inte vad. Jag försöker hitta någon gång dark dealer. Dark dealer. Alltså när man hittar någon svarta marknad eller liknande. Jag hoppas inte tidigare än de andra. Jag går till vatten och frågar. Du går längst söder och så slår en D20 bara. Och så int på den. Ja, du lyckas med lite streetwise knep. Whatever. Så lyckas du hitta kvarter, lite mer lömska kvarter. Och där verkar det vara full rulle mitt ute på gatan. Folk som säljer lite, ja, allt möjligt. Finns det någon som säljer Topaz? Svart Topaz? Det är Topaz i svenskt. Ja, Topaz är ett Topaz i så fall. Det är ett svenskt. Topaz är det? Ja, den är det. Mycket kostar en sån. Alltså grejen är i varierande pris. Jag behöver inte kosta mellan 50-100. Ja. Det verkar vara någon skum kille som bara sitter där. Men alla håller på och fipplar hit och dit och kastar en arm dit och så en oskuld dit. Så är det någon som bara sitter där med någon låda med svarta ädelstenar av olika storlekar. Vad antar du säljer då? Ja. Har vi något som väger 100 guld? Det verkar finnas en som ligger längst upp. Den vill han ha 100 guld för. Ja, du pekar på den, han håller upp 10 fingrar och så. Du antar att han inte menar... Ja, 9,5. Och du antar att han inte menar 10 guld. Den blir jättebra. Mm. Vi kollar om det finns någon som behöver hjälp med något här. Sen gör jag bara... Alltså om det finns någon som vill ha någon död eller sånt. Ja, det verkar vara en som har just försökt stjäla. Han sitter där med en oskuld i handen såhär, vill inte riktigt släppa taget. Det verkar vara lite så sjukt. Nästan lite sjukt för dig till och med. Sen lyckas de bända loss oskulden från den stackars världen som ligger där. Och så står de med kniven mot halsen. Han försökte ta min oskuld. Men du vill inte ha bunt dina händer. Helst inte.
kan döda honom. Han kan få göra med mig så slipper du se honom. Ja, bara ta honom. Går väl bakom ett hörn och försöker döda honom. Han bara, nej, jag är inte det där. Du kan få pengar, jag har pengar. Hur mycket? Slänger ut fickan och så slänger ut typ en slags hög med koppar, mitt silvermynt och lite guld. Du räknar ihop det till 15 guld. Jag kan spara dig om ta pengarna om du hjälper mig med lite information om hur man kommer att introducera adla herrar. Han kollar runt lite sådär bara. Så att ingen lyssnar. Så sen berättar han att Tarks sköld är ägd av Dendar-familjen. Den ligger i deras hem. Och det går rykten om att familjen Bulgur vill få en familjemedlem av familjen Dendar död. Så det kan vara en köpesporting. Jag tror ni är timligt att han inte snackar vidare om det här. Eller gör inte det? Det kan du köpa. Så... Ja, han snackar inte vidare. Sen tar jag 15 guld. Och sen går jag tillbaka och väntar på de andra. Sätter mig och... Ja. Går upp och skrejer lite. Vid 8-tiden vaknar Niklas och... Nej, du var det. Ja, då sover du kanske lite till. 8-tiden vaknar de som ska vakna. Gör sin grej. Sen vi... Helt borta med dem. Sen vid 10-tiden är alla vakna och redo att göra sin grej. Så får ni välja vad ni vill göra som vanligt. Jag känner att jag ska sitta kvar på Marcus. Vad sa du för min heter? Dendar och... Bulgur. Vem var för skölden? Dendar hade skölden. Jag frågar... Han, så var han fortfarande rysk också. Vad vet du om familjen Dendar? Innan du lämnade så vet du att det var någon stor kapplöpning om en stor mithrilordra under Dunsarku mellan familjen Bulgur och Dendar. Dock så är du inte så uppdaterad på vad, hur det går i tävlingen. Det vet jag. Yes. Men jag går vidare nu. Du berättar inte för någon annan eller? Inte jag ska gå och ta, försöka döda någon ur... Jag berättar för dem att Dendar var skulden. Ja. Jag berättar inte att Bulgur var någon död. Mm. Sen får jag försöka hitta för mig en Bulgur. Ja, Har någon aning vad de är överhuvudtaget? Antagligen inte nobla distriktet. Ja. Det skulle vara, du kan tänka dig att det är ovanligt att han vistas överhuvudtaget i fattiga distriktet. Om inte de letar efter någon bröd. Alla följer efter Marcus Adam nämnde för mig att vi ska stå på några frågor. Oj, när är mycket. Så berättar jag om nästa äventyr ska stoppa när de inte gör det. Det var en drake så var ganska full på att lyssna. Jag hoppar på honom. Du är efter mig, stämmer det? Han stannar kvar. Du sitter kvar efteråt och berättar det. Milt avtrubbad försökte jag sälja lite älgkött till bara ägare. Dra en diplomasi. Oj. 17. Ja, minus 12 för att älgköttet är ruttet. Är det det? Ja. Jag har redan ätit lite av det, fan. Kanske död. Du verkar klara dig. Ja, vi har. Ja, jag har fortfarande 15 kilo älg. Det var från när ni var på väg att döda Lizard, men ja. Det var ett tag sedan. Var inte det, vad heter det, ugglebjörn? Det var en älg innan. Jag får det in action. Ja, var inte rådjur? I alla fall, du får med ganska skumma blickar på dig när du berättar om... Drak Resurrections och grejer. Drakar är inte så jättevanliga, så... Du antar att de är på väg mot nobla distriktet. Det finns bara en ingång in, så... Men det var tråkigt. Han springer. Då, när jag käkat upp då...
skön vän nu, så går jag så här lite badass typ. Alla så här höjer morgongödet och bara, jag chillar efter. Det händer någonting nu. Är han också med oss? Jag bara lämnar 15 kilo liten älgkött på bardisken. Jag tänker inte ta med mig det. Det är tungt att bära. Jag har inte försökt mörda någon och åkt ut. Jag bara åkte och simma. Ja. Mot norra siktet. Ni kommer fram till norra siktet, så står det flertal vakter där och bara kollar på det. Ni söker, vad fan vad du heter, jag kan inte komma ihåg namnet. Bulgur. Bulgur! Jag söker familjen Bulgur. Vilket ärende? Arbetskraft. Vad för arbetskraft? Jag kan lämna ett meddelande, men för fan vad viktigt. Hälsa Bulgur att... Bulgur? Du är hemsk, Mattias, vet du om det? Var du randomar namnet som jag säger? Nej, Bulgur lät roligt. Vi väger ute med rotet där, det är kött där då. Jag visar nätet i basen. Och säger att jag tror att den här har ett stort värde till dem. Då drar en bluff på det. Så 25. Ja. 24. Han bara glänser till i ögonen och bara, shiny. Shiny. Jag vet inte om han tar det igen, det blir lättast om jag får snacka med honom direkt. Han säger, du kan fortfarande inte få tillträde, men jag kan hämta någon. Sen ljuger den här jävla tillbaka, det är bra. Nu under min... Är vi i kapp redan eller? Alla var inte med från början. Oh, där är det igen. Jag skulle kränga kött. Jag ser bara det. Jag är ledsen här. 3% zoom är väldigt dåligt på det enligt behovet. Vad händer? Jag vet inte om ni gillar att titta på saker och ting. Sen efter, han är borta i ungefär en kvart innan han kommer tillbaka med en annan dvärggestalt. Du är av Bulgur. Ja, han säger, ja, jag är Telor Bulgur. Säg mig jättemycket. Nej, men vad är du rankmässigt i familjen? Du sa att han är ganska gammalt. Ja, jag är högsta hönset kan man väl säga. Oh my. Ni behöver hjälp med en tjänst som kan få bättre till deras privat. Mm-hmm. Vi vet inte om någonting av det här liksom. Kom med mig, säger han, så går han in i fattigdistriktet. Vad händer de här följer efter nu? Han har med sig två biffiga dvärgar, så han känner sig säker. Okay. Så det är okej, okay. Alltså alla följer efter, alltså vi följer efter. Ja, för det. Vi vinglar på. Det går inte långt förrän ni kommer in till en random taverna. Och när han väl kommer in så blir hela tavernan tom. Förutom bartendern som står kvar och putsar glas. För det är det enda de kan göra. Sen så säger han, slår ner. Förklara mer nu. Ja, det var du som sa att du hade tjänst till mig. Det går rykten om att inte alla era vänner. Han fått leende för läpparna. och berättar om Feldin Dundyr. Son till det högsta hönset i Dundyr-familjen. Han berättar att Feldin är ofantligt bra på det här med gruvor och allt möjligt. Det gör så att de håller på att förlora kapplöpningen om Mifrilorden. Ådran. Och så säger han, om du gör det som vi förstår måste göras, så kan jag utlova fri passage in i det nobla kvarteret och rikedomar.
Får jag bara låtsas att jag för min karaktär förstår vad det är som utsägs här? Ja. Du kan ju försöka förstå vad du vill, den är säkert det. Sen, har ni det som krävs för att göra det som vi alla förstår måste göras? Jävla Cartman och Vinny Mattes. Jag förstår. Gott och väl. För om jag kollar på er, så om vi ska göra det som alla förstår måste göras, så verkar ingen av er vara smidig eller dödlig nog för att göra det som alla förstår måste göras. Vek. Det är inte en dvärg. Han tål. Men han gömmer sig. Gömmer sig gör han inte. Men hoppa på honom. Det kan vara dödsdömt. Jag har faktiskt inte kajsat. Det är bara så jävla kul. Alltså grabbar, jag gillar inte riktigt den här planen. Det är alltså... Jag var inte helt med den där jämtingsgrejen. Kan du strävar efter, eller hur? Jag var för länge på honom. Hej, jag antar att du får betalt för det här. Jo, för det är det. Han sa rikedomar. Det kan vänta. Det låter bra. Ni har jobbat med det där. Ja. Vad sa du? Jag och Lukas där. Ja, ni är med. Jag sitter jätteglad ut. Så. Det är väldigt bra. Han bara, vi ses igen när ni har gjort det som vi alla förstår måste göras. Absolut. Så går han iväg med sina två biftvärgar. Samtidigt ur taket så kommer någon skuggmänniska ner. Ur taket? Och har hört hela konversationen. Gillit! Jag drar en fireball på honom. Nej! Sluta! Jag drar en fireball, han kommer komma ut ur ingenstans. Nej, det gör du inte alls. Nej! Jag örvålar dig. Landar jag så här snyggt ner framför. Ja, det bara glider ner oss snyggt. Jag får väl se en Adam försöka kasta fireball och lägga en hand och sagt att han är inget hot. Eller så lägger vi av på PvP igen. Ja, nej, det var inget. Alltså, den här gruppen brukar märkliga. Den här gruppen brukar märkliga inte. Frågan är väldigt så här, vad fan håller du på med? Sen kan du vad jag håller på med? Du håller på med. Du hoppar ju från taket och landar. Jag känner att det här inte riktigt var en diskussion på länge. Du förstår inte vad vi säger eller jag skrockar lite lätt för mig själv när han säger det. Jaha. Vänder om och så att man pratar ner om sån här typ av... Ska du inte presentera dig själv? Bara slänga bort käppan. Oj. Jag är Hamish. Lost Rival. Jag är Hamish. Hamish. Skuggans... Inte här. Skuggans hämnare. Nej, alla bara... Jag vill fortfarande dra en fireball på honom. Kärlekens hämnare. Ja. Oh. Jag drar tidigare. Nej, men... Han är inte dvärg. Människa. Nej, men liksom jag skrockar lite lätt för mig själv. Ja, och säger... Jag vet... Jag bara kollar på honom. Jag har inte bråttom någonstans. Jag måste bara tänka på det jag ska säga. Det är nog bland de töntigaste dramatiska entréerna jag har sett. Nej. Ta en tid. Vi har inte bråttom. Vi sitter bara och stirrar på honom och väntar på att vi ska komma på vad han ska säga. Ingen press alls. Vi har ju trots allt 2,5 timmar kvar typ. Har du glasögon på här? Då kan vi sätta på dig glasögon och ta något dramatiskt effekt. Yeah! Så som vi gör varannan avsnitt i samma fall. Kommer vi på något än? Ja. Om du inte har märkt det så är jag ju... Så märkte ni ju mig inte för, ja, förrän först nu. Och ni behöver väl någon som kan slinka in och ut. Frågade just om vi just märkte att vi inte hade märkt dig. Nej, det sa jag inte. Nej. Han var jätteduktig på det han gjorde. Och, han slänger av sig kappan och säger: jag är Hamish, lönnmördare extraordinär. Jag är här för att lösa era problem. Det gör du inte alls, för då får du inte vara med på det ändå längre. Jag har aldrig sagt att vi behöver dem mer.
ska du komma ut från ingenstans? Ja, jag är lite mer nyfiken på varför du är här. Varför är det oss eller är det vad fan fanskapet nu som vi snackar heter? Jaha, Teron. Teron, du spinner jag på. Jag har mitt öga på alla sorters såna här jobb. Aktiviteter. Alltså jag litar lika mycket på honom som någon annan i den här gruppen. Som inte ni som ni inte vill ha någon medhjälpare, så får jag väl se vem som gör jobbet snabbast. Jag tycker vi kan använda. Vi kan ju se vem som vet vem som är jobbet snabbast. Jag kan bara inte fatta att vi faktiskt har nödvägen. Ja, du har ju en poäng där. Alltså, jag tycker att han passar perfekt in. Jo, men det stora hela i att mörda en person för pengar som inte egentligen gjort något fel. Vill du vara väldigt bra och få massa tid? Så kläm in det bra låten och så hör du fukt i låten. Jag tror inte du förstår. Du kan skriva upp. Det här är ju vad som kallas journalistik. Vi har ingen aning om journalistik. Vi behöver inte vara med på det här, och inte vill. De som vill utföra detta, de kan väl få göra det då. Och då är det ju bra att han här inte sprider något. Han har... Då kan väl du berätta för mig, var är den här vägen i Citadeln? Vet jag det? Fråga honom, eftersom han har så jävla bra koll på utdraget utföras. Vet jag detta? Du vet att han är gruvmästare över Dendalsfamiljens operation för att nå Mithrilådran. Du vet hans sovmönster. Du vet vart han går. Du vet att han äter. Du vet allt om den här snubben. Han har bara spionerat på alla i stan. Jag har gjort en del förforskning. Eller, du kan väl hjälpa oss, men jag litar inte riktigt på folk som är namnlösa. Vad heter du? Hamish. Jag vill ju ha en tredjedel. Vi ska få en sjättedel. Tredjedel? Jag vet inte riktigt om du får räkna eller om du förlorat fingrar. Men det är 500 personer i rummet. Men sen är det ju så att... Nu bara backar jag. Jag flyr. Vem är det som utför allting? Du ser inga andra personer förutom våran grupp här, va? Vad hindrar oss från att lämna din döda kropp här utanför? Jag gömmer mig under ett bord. Kom igen nu, jag är du får en sjättedel, du får hjälp av oss. Jag drar en diplomacy för att veta diplomacy. Du leker du verkligen på det. Vem ska du diplomacy med mig? Alltså, han har dödshotat dig, du kan inte diplomacy något. Alltså, gör det eller dö. Så behöver han ju fortfarande dig. Jag tror att jag är fullt kapabel att göra det här. Du kan tro vad du vill. Liksom, ni behöver mig. Jag har den informationen ni behöver och smidigheten. En död man går inte. Och en död man pratar inte. Jag börjar mura in mig i bord nu. En död man pratar inte heller. Nej, jag gör inte särskilt mycket information. Kan du inte ta smart igen nu? Jag kan säga så här. Du kan få en skettgrepp om du gör jobbet. Vi pratar inte mer om dig med vakterna. Vi ställer inga mer hot eller krav mot dig. Och du får mer än gärna hjälpa oss att låta upp veckan drake. Drake? Låt det gå åt det här. Det är någonting som en rogue aldrig skulle behöva vara med på. Jo, ära. Eller rogue gör inte för en ära. Drakarvakter. Vet du hur mycket för det här ska potentiellt i värld? Drakarvakter alltid ett mycket skatter. Chaotic fun. Alexander. Det är vårt DD. Eller så har du väldigt ont. Det låter väldigt bra. Det låter som en väldigt bra deal. Alltså, det låter som en väldigt bra
bil alltså. Var ut och fan lite stäcka på benen. Låt med frugan. Döda saker. Ja, jag tycker vi går för det. Nu får du förklara då din, vad fan du vill med, vart vi ska döda honom. Vi. Och då säger han vi. Det här gör jag ensam. Okej, jag går fram till, vad heter du, Hamish? Hamish. Så räcker jag fram min flaska med gift och säger att man kanske kan behöva i så fall. Toast! Du säger att det är gift. Nej, jag antar att han... Han känner igen sånt. Jag tar den så här fint mellan fingrarna och så bara sätter den i bältet. Och sen wink. Så bara. Gör du det själv, men hur har du tänkt göra det? Ha? Hur har du tänkt göra det? Hur tänker en vanlig assassin göra? Smyga in, förgifta hans morgonmjöl, eller tyst in snabbt ut. Gör det. Får jag väl anta så tänkte jag det i natt i så fall. Yes. Får jag föreslå att... vänta nu, vad är klockan? Det är lunch, typ. Mm. Då är det lite sent. Nej, då i natt blir bra. Rätt åt värdshuset, glada koppen. Stolta muggen. Stolta muggen, nästan. Glada koppen, det är England, vad fan. Det här är kopp! Stolta muggen. Imorgon. Jag föreslår att det ännu bättre idé att smyga utanför staden och övernatta där. För att annars så stämmer vårt resemönster in ett mod. Jag vet inte hur väl det värjar för... Det här är en ganska stor stad. De förde inget protokoll när de gick in. Det är en ganska stor stad som man inte koll på. Nej, men för jättemycket guld här. Det är en naturlig del av livet. Jag är inte med på det. Jag bara... Säkert, han förtjänar det. Bra, då behöver du inte något skuld eller? Jättebra. Nej, jag har försökt varje gång. Jag tror din del av det var bra. Fast gräna. Det är liksom... Imorgon bitti. Då får det visa att vi är klara till det. Eller så skulle jag nog sovit väldigt försiktigt. Om du inte kommer dit. Och... jag tar mig ut på samma sätt som jag kom in. Du går ut genom dörren. Jaha, nej, jag tänkte att jag kom in genom taket på något sätt. Nej, men sen andra gick ut och bara upp i taket. Du sa att det är ingen fara in. Sen går vi. Då går jag ut. Ja, vi går och koppar. Jag vill gå och kolla om det finns någon gifthandlare. Alltså, hedlig gifthandlare. Jag vet bara Lukas i ljusomsidan att verkligen fråga vad man verkligen vill göra här. Jag är inte på det här överhuvudtaget. Ja, vi blir landet. Jag viskar väldigt visst. Eller så kan vi rapportera dem. Och sen fly. Nu var det det. Faktiskt är det. Så det är inte gruppen vad dör. Så det var Osborn original. Hä? Osborn är inte original. Inte riktigt. Alltså jag har ju bytt istället för. Men jag har behöver något bevis för det. För... Är alltså det räcker att säga att den aning från någon. Kommer de att lita på oss då? Okej. Närmsta poliskonstapel då, som ligger iväg. Närmsta poliskonstapel typ. Vaktkapten eller vad det nu kan vara, vad jag har. Vaktmästar Bombid. Ja. Vi förklarar väldigt utförligt av vad vi har gjort hittills. Vi kom hit i en enda stad. Utom den där första kvällen då. Lämnar ut de där riktiga kvällarna och tragiska... Han är bara intresserad av brott i staden. Ja. Vad som hände den här dagen alltså. Ja. Och vad som kommer att hända. Ja, berättade vem vi snackade med också av adelsmännen. Vad hette han nu? Vad hette han nu? Jag är lite fascinerad med det här. Någonting gurgur. Teron gurgur. Vi nämner alla namn. Nämner alla namn. Ja. Kommer du ihåg mitt namn? Åh gud. Du hette Heimish. Ja. Han någon Heimish? En
Heimlich? Nej. Heilig. Heilig. Yes, du berättar alla detaljer, han kollar lite konstigt på det, verkar, det verkar alldeles stor för konspiration. Så slå en diplomas i båda väl. Karisma på rollen nu, Niklas, kom igen. 10. Och jag, oj! Kritten. 21, natural 20, natural 20. Klassik. Men han verkar tro er. Nailigt. Så han säger så att han ska skicka till utan skicka några vakter för att hålla koll på Feldin. Mm. Säger du nu Rolf, ska vi inte gå ifrån till Alderstaden vart namn var som helst Mellamin. Det kan behövas proviant. Snågen och gänget. Tar ni Gustav också? Ja, Gustav, Snågen och Everywhere. Nej, inte nödvändigtvis. Det var vilka som lyckas nu. Det där var välbevakat nu, men det... Ni lämnar staden, går västerut mot Mellamin, följer vägen. Och blir bättre av varje. Ni känner lättade för att ni har liksom gjort någonting bra. Ni har gjort det som var rätt. Jag har något väldigt mörkt bakom oss. Evigt förbannade. Vi kommer att sluta med att det var någon som driver gruppen. Ni kollar bak på Dunsarkus där och bara en stor suck kommer. En stor sten som bara lyfts från axeln och lämnar den i staden. Men jag tycker det är så det spelar flashback om alla personer som har dött. Det är verkligen såhär typ 5 minuter som så många dött. Ja. Och så tragiska ögonblick. Bandit 1 och bandit 2 liksom. Ja, Gary. Karin, Kerstin, vad heter andra? Crowley vet. Karin, ja. Crowley vet ni fortfarande inte om ödet om. Och vilka mer är det? Det finns massor. Garys kompanjon. Fredag. Ja. Hans karaktär så tidigare. Ja, nämnde något om att det blir lättare med åren igen. Argon. I alla fall, tillbaka till de som är kvar i Dunsarku. Ni sitter och glider på dem, bara väntar på att det blir natt. Eller du ska hitta någon poison. Jag går runt och samlar information. Du har redan all information. Så du kommer fram till en liten affär längst söderut. Det verkar vara en kemikalieaffär. Det är en liten affär, men det är ingen kassa, utan det verkar bara vara ett stort labb nästan. Hitta någon som verkar vara butiksföreståndare. Mm, det finns en liten gnom som hoppar runt och bara häller, kollar runt, tweakar. Alltså detta utnyttjande av gnomisk arbetskraft, alltså. Det är värt som spännande. Vad sa du? En upptagen, frågar jag honom. Jaha, vänta lite. Och så han häller på sätt och aldrig sett förut, sen bara, ja, vad är du? Prata fort. Så jag säger en giftaska. Vad är det här om inte blåren? Vad sa du? Han säger det som ett ord. Vad är det han vill ha det? Skakar runt lite. Får jag testa? Tar en droppe. Då ser han att det färgas till någon konstig färg. Det verkar vara ganska vanligt gift. Oftast används av medlemmar av olika lönnmörda organisationer. Inte något intressant överhuvudtaget. Intressant överhuvudtaget. Kan ta det för en guldmynt om du känner att du blir bra med det. Jag känner att det inte är riktigt min stil. Vi tog den av lundmördare som vi glödde oss på vägen. Vi var på vägen och de köpte döda oss. Okay. Tekniskt sett så var det i ett fort. Eller utanför. Okay. Vi tog dem av några lundmördare som fick döda oss. Han bara, jag är inte sugen på en backstory, jag måste jobba. Du får ett helt guldmynt. Båda två får du då, om det var två stycken. Ja, fantastiskt. Är du vit här? Nu vill vi höra intressant. Nej, jag vill hända. Jag vill ha något intressant. Det är klart, sen går jag och... Vi får se om vi har en karaktär. Drifta runt i staden lite. Jag vill se om jag lyckas med min stöt. Jag försöker hålla mig relativt nära området där han skulle mörda folk. Han måste in i Novla distriktet för att lyckas med det. Jag droppar runt och staden och letar om det finns någon affär som säljer morgon.
Är det någon mur? Det är en bergstad. Jag vill gå utanför staden för övrigt. Okay. Vid solnedgången. Innan dess bara vandrar. Är det någon mur runt nobla distrikt? Eller? Det finns bara en ingång, ett stort vall där det står vakter runt. Okay. Det finns, det står fyra vakter står det, och det finns två facklor som lyser upp hela stället. Jag stämmer att jag får inte dra upp. De verkar vara ganska tight på security. Jag drar en disguise. Okej. Okay. Hur många sådana där var det? 11. 11. Vad klär du ut dig som? Som en, ja, lite rikare kläder liksom. Mm. Porsche, han misslyckades med att ta på sig de rika kläderna. Du tar på dig kläderna. Slå en, jag vill kalla det turroll. Slå en roll. Krit. Krit. Perfekt, inte mannen stiger ut. Du kommer fram till porten och säger de, oj, ambassadör Beldron. Ingen aning vem det är. Men nu. Ja, får man passera? Självklart, självklart. Ja, men kan man ju förlå? Så går jag förbi. Mm. Och letar upp det här stället jag skulle till. Ja, klockan är ju börjar närmast 11-12 någonting. Ja. Och du antar, du vet att han jobbar i gruvan till ett, sen så ber han sig hemåt. Och på hemma så finns det en stig i själva gruvschaktet då. Där det inte är någon bevakning eller ljus. I gruvschaktet? Mm. Jag smyger mig till gruvschaktet, ja. Eller du kan bara gå. Eller gå. Just det, när vi kommer tillbaka om tvärnen så måste vi verka så att vi kommer där. Vi får diskutera vad vi gör om det senare. Innan det blir dagen. Ja. Vi vet att vi inte ville mörda varandra. Men... Mm. Du sätter dig och lurar i schaktet. Mm. Jag springer runt som en dåre hela tiden. Sen så märker du hur själva nobla distriktet bakom dig börjar liksom dö. Lite så. Sen så vid halv två den gången så kommer han gående. Är det någon stor grop ner eller nedanför, alltså att det är så här? Ja, nej, det är bara en tunnel. En tunnel? Ja. Ah, okay. Det är inte riktigt inne i gruvschaktet, men här är det där du antar är bäst, minst security eller vad man ska säga. Ska vi kolla här, vad har jag för items? Hur överväger du att gå tillväga? Eller måste jag säga? Det är det jag funderar. Jag går fram till honom, eller jag approachar honom. Mm. Nej, inte move silently. Ska du bara gå fram till honom face to face? Yes. Vad heter han? Han heter... Vad han? Glömmer väl honom. Feldin. Eller oj, vänta, innan jag går fram till honom. Aha. Så tar jag acid. Mm. Och tar det på min en dagger. En dagger, inte min kukri. Kukri. Tar det på en dagger. Och jag sätter det på min dagger. Och sen så går jag fram till honom. Vänta, vad hette han nu igen? Feldin, ja. Kommer jag fram till honom? Då går du fram till honom bara? Ja. Ja. Feldin, just den personen jag letade efter. Har du fortfarande på dig... Ja. Ja. Vad fan har du satt? Du sa att du hette Belgion. Ja, det var någon ambassador. Ja, ja, ambassadören. Ja. Vad gör du nere i gruvschaktet? Jag letade efter dig. Liksom, liksom det... Det har hänt en väldigt viktig sak. Eller ska jag slå en bluff? Eller? Ja. Ja. Krit! Oj, vad då? Det måste jag se. Liksom, om du följer med mig här borta så ska jag visa dig. Ja, givetvis. Så jag tar han så och så gör så att han går lite framför mig. Ja. Och sen tar jag kniven och kör den rätt upp i ryggraden på han. Ja, då, han är inte beredd på det överhuvudtaget, så du kör ut den. Han bara,
Och sen så bara ramlar han ihop. Och sen drar jag i nacken här. Bara för att veta att han är död liksom. Ja. Han ligger helt lealös. Hör någon aning om det finns något hål som det går rakt ner så här, som kan slänga någon kropp? Du kan försöka dumpa honom i gruvschaktet. Ja, jag går ner till gruvschaktet. Ja, bär honom. Så här, jag går sakta liksom för att se om det är någon som kommer. När du går, när du märker att det börjar bli ljusare ju längre du går ner i gruvschaktet. Vill du fortsätta? Om jag inte ser någon så fortsätter jag. Du fortsätter längre ner och du ser fortfarande ingen. Sen så börjar du höra massa fotsteg. Det verkar som att det är skiftbyte nu. Åh nej! jag lägger honom, jag sätter han mot så här. Liksom så här i en pose som ungefär som man tar en tupplur. Han bara svarar ingen. Så ambassadören och gruvmästaren sitter och chillar i grottupplur. Eller i grottan. Eller vad man ska kalla det. Ja. Så klockrent. Kan du inte gömma dem inom hans tröja? Jag sätter honom så. Sitter jag och så här, berättar någon historia liksom ja, bredvid han. Då de bluffar att du ska komma på vad fan säga och lyckas lura dem att... Åh, 28! Varför drar du sådana megarolls? 28. Du rollar ju 18. Du rollar 8. Det är sådana rolls. Du lyckas lura dem som är på väg ut ur gruvan att de sitter bara och chillar och tar en god röka kanske. Eller, jag är lite förvånad varför ambassadören sitter nere i gruvan, men verkar inte bry sig så mycket, trött efter ett dagsarbete. Sen så hör du från där du kommer ifrån, så kommer fler fotsteg och några verkar ha rustning på sig. Jag skyndar mig, vet du, eller innan de kommer fram då. Ta tag i han och springer ner mot gruvan. Vi hör dem ju då. Nej, det är så många andra som springer. Det är tyst i hela, eller det hörs hela tunneln att folk fotsteg överallt. Ja, du springer ner. Ja, tar honom och springer ner. Dra en strength för att du ska orka liksom hålla upp honom hela vägen. Oh nej, där är slut. Sex. Du tappar honom på vägen och känner fan det här är hopplöst. Alltså, det bästa är att det finns bara en utväg också. Jag fortsätter ner mot... Jag skiter i honom då. Lägger ner. Tappar han då. Så springer ner. Ja. Och letar efter någonstans att gömma mig. Mm-hmm. Du springer ner längs med gången. Och sen så börjar det öppna sig till ett stort gruvschakt. Ja. Du vet hur de ser ut, ett stort hål typ. Och där verkar det finnas några liksom inbucklingar i väggen. Som du tror att du kan gömma dig om du släcker facklorna som är runt om. Jag försöker släcka dem så gott det går. Du släcker dem, det är två facklor som är ganska nära, så blir det helt kolsvart just där. Och så lägger du det och smälter in då. Ja, jag får rolla en high då eller? 18. Yes. Nu hör du att det är ganska högt liv. De skriker, Fälding! Vad fan! Och nu börjar de springa mot gruvschaktet. Tror de verkligen att lönnmördaren är nere i gruvan? Var skulle han annars vara? De springer någonstans, de ser att kroppen har blivit släpad, det är så här blodspår i marken. Ja, jo. I och för sig, ja. Och det verkar vara ett ganska övergivet försök att dumpa kroppen. Just det, det var ju lite svart. De springer ner och så kollar de runt. Det är fyra vakter. Och gruvarbetarna bara fortsätter som vanligt. Lite sänkt arbetsmoral, men de kör på som du brukar. Efter ungefär 15 minuter av intensivt sökande. De kollar runt med sin night vision.
Jag lyckas du ändå inte bli upptäckt. Så nära att du dog igen. Jag ska bara komma ut. Men vakterna verkade stressade. Han är inte här. Vi vet vad vi måste göra, så springer de. Nu är klockan 2. Vad gör ni förresten? Jag går ut och ber, eller går runt. Jag påpekar för... Jag känner att inne i jävla berg går inte bet ut. Jag påpekar för dig då. Jag kommer precis på vad jag ska göra. Disguise kit. Någonting vaktliknande, om jag har det. Jag har du inte på dig. Egentligen så får man köra på typ hela kostymen. Det är liksom typ en adelsmannkostym och stötte på 100 g. Det är inte egentligen. Jaha, nej, för jag har disguise kit liksom, jag vet inte vad det är. Disguise kit är typ en sån typ vit pull. Det går sig gult. Det är typ en disguise kit. Marcus, ville du försöka gå ut och be? Alltså, jag går ut i solnedgången långt innan han börjar med sitt. Men det, dock har de redan fått en rapport. Och de känner igen dig från beskrivningen när jag säger du följer med oss. 8 vakter är det. Vad har jag gjort? Det är bara en säkerhetsåtgärd. Rutinprotokoll. Stick under käken. Du kommer med oss. Det är bara rutin. 8 vakter leder dig in till en cell. En dvärgbyggd cell av starkaste stål. Där du sitter i flera timmar utan att föra någonting. Jag vill, när de lämnar mig där, så vill jag bara säga åt dem att... Yes. Du sitter där utan att höra ett knyst. Och ni vid 2-tiden gör vad då? Ni sover i tavernan. Okej. Okay. Jag får en D20 som avgör om jag lyckas berätta för någon att vi ska få en person död. Nej! Blir så full och bara köra 17 är över, så berättar jag för folk. Berättar för 30? Nej, jag har kollegor. Som tur är. Precis, när du håller nästan på för säga dig, men du nämner inget. Och då öppnas dörren. Och 12 vakter springer in. De har hört att de har berättat att det är den stolta muggen man hänger på. Och de pekar ut dig. 6 vakter plockar upp dig. Och leder dig till arrest. Och samma med Adam efter att ha letat runt rummen. Vill ni ha motstånd eller? Nej, jag bara följer med. Stretar emot såhär. Så hör du hur man är. Nej, jag kan inte. Jag bara låtsas som jag inte har en aning vad det här handlar om. Sen så... vad gör Marcus nu när du har kommit ut ur... Jag vet det. Jag står ju där. Du ligger i hålan fortfarande. Ja. Jag går ut så. Det här var en god tuppliv. Jag liksom går ut där bland arbetarna. Ja. Vill du försöka tajma till skiftbytet eller vill du... Nej, du bara lite innan om jag vet när skiftbytet är. De har legat typ där i typ en timme nu. Vänd ut och in på kläderna så ingen tror att du är egentlig man. Du bara någon random snubbe som råkar ligga där. Dvärgskift brukar vara 8 timmar. Vänta 7 timmar till. Nej, då går jag ut direkt. Dvärgen ser tillräckligt fokuserad ut på sin uppgift så... Det verkar som du kan bara smyga ut. Okej, nej, då smyger jag ut. Ja. På vägen så ser du liket som du har lämnat efter dig. Har de tagit hand om det? Nej, de var fullt upp med annat, verkar det som. Ser bestört ut då. Kan ju vara så att det kanske inte... Nej! Fäll dig! Oh my god! Nej, han misstänkte så fort som att han kunde... Så fortsätter jag gå. Möjligtvis var bevakning. Ja. Samtidigt på vägen ut så kommer 4 finklädda clerics ser ut att vara. Och någon som du kan tro, du vet att det är Feldins far. Han ser helt bedrövad ut. Men du fortsätter gå, antar jag. Ja.
genom en samförstående blick på. Ja, liksom jag beklagar. Hans mördare säger, beklagar sig hans ondskärd. Du går ut utan problem, du verkar blivit tunnare med vakter. Och sen så kommer du ut i fattigdistriktet igen. Jag tar på mina vanliga kläder igen. Ja. Och... Och vet du, gå till det fattiga distriktet tills morgonen liksom. Så, smyger runt. Du bara glider runt där. Ja, och så letar efter en taverna. Om det finns någon där. Du kan gå till samma gamla taverna som du var på innan ni snackade affärer. Eller vill du gå till en annan? Menar du den... Där du gömde dig i taket. Ja. Nej, för du är det... Ja, eller i och för sig. Ja, jag går dit. Stolta muggen var det de du tagna på. Så. Mm, jag går dit. Mm. Och hur mycket kostar ett rum? Ett rum kostar 5 silver. Okej, okay, men då, går jag fram och jag vill ha ett rum. Mm. Så går jag och lägger mig. Yes. Samtidigt så går du upp och lägger dig. Så att dörren går upp och det verkar som att det kommer in ganska många personer. Så frågar de värden, har du sett han här? Och så ger de en beskrivning på dig. Dock så är du ganska igenkänd den här tavernan, så han gör sitt bästa för att trycka för dig. Åh nej! Nej. Täcka för det var inte hans starka sida. Det var något lite dåligt. Så precis när du håller på att somna in lite så här, så bryts dörren upp och fyra vakter står. Åh jävlar, finns något fönster? Det finns inga fönster i den tavernan. Och bland vakterna så står han, sheriffen eller vad man ska kalla honom. Bombin. Kan kunna massa dörren bara, du kunde på sig alltså nej. Och så säger de Hamish. Ja. Du kommer med oss. Vad har jag gjort? Det tar vi sen, du kommer med oss. Ja, jag gör inget motstånd liksom. Mm. För många. Du följer med. Ni är alla placerade. Jag ger en blick mot bartendern. Han bara, sorry. Det gjorde ni jättebra, Niklas. Ja, alltså, jättebra. Det var ett uttryck. Och så vet du, så blir jag inslängd i en cell, eller? Ni blir alla inslängda i fyra celler så här. Så ni kan kommunicera med varandra. De tänkte inte så långt. Vad har jag med? De har tagit ifrån dig alla vapen, rustning. Du har bara paltor på dig. Får jag ha min huvudsymbol eller inte? Nej. Liksom, jag säger till de andra. Och det är... ja, det är därför jag jobbar ensam. Vad? Vad menar du? Var är era två kompisar? Va? De som var med innan. Jag hade lämnat två stycken. Hur fan vet du det? Jag vill se. Vakter, varför slänger ni in förvirrat folk i våra celler? Förvirrade människor. Och klundmördare. Ja, det verkar vara samma sak. Jag kan inte stå vad han har gjort. Jag är bestört över detta faktum att jag inte finns längre lundar här. Spela, jag känner inte den här killen leken alltså. Jag vill försöka blicka till Marcus utan att folk märker det så att han spelar med nu. Dra en vanlig roll för att se om en blink uppfattas. Om du är bra på att blinka. Du gör den! Och du bara... Va? Ja, du är en mås. Ni tvingar mig att berätta namn. Jag kanske inte skulle sagt mitt namn. Det är därför jag gillar att vara ensam.
Du sa det räcker om det är taket. Jag snackar med vakten och kör en diplomas och förklarar att jag är Gimbo Stenkagge och jag är oskyldig. Stenkagge. Och kör ut på så här min krigarheder och grejer att jag skulle aldrig göra något sånt här. 13. Du är inte så jätteövertalande, man verkar typ halvlyssnad. Så han tror att du är på att du är en krigare, men inte oskyldig. Har ni förklaring? Hur många vakter är det? Vi säljer utan vapen. Ni säljer utan vapen och det står 3 vakter där nere och övervakar det. Jobbigt läge. Jag har min pås med aska. Nej. Så jag har inte mina thieves tools på mig. Bara tygbitar, så länge du inte smugglat upp dem i rumpan. Tänk om jag har det, jag gillar att ha saker i rumpan. Japp. Måste man nog säga. Då väntar vi bara, vad händer? Sen öppnas dörren ner till cellerna och Bombir och en annan man kommer ner, gående. Det var Bombir. Det var sheriffen. Vad sa du? Så pekar han på Gimbur, du kommer med oss. Det är ju han som har mördat honom. Vad sa du? Det är han som har mördat honom. Säger du det eller? Säger du det högt? Jag vet inte ens vad vi snackar om än. Han tar in ett litet isolerat rum en bit bort från cellerna. Och säger, varför gjorde du det? Kontrans kontring. Och så bara bryter upp. Men det var inte mitt fel. Jag trodde det var Osborn. Nej. Vad gör du? Jag säger att jag är helt oskyldig. Jag skulle hellre ta mitt eget liv än att ta livet av en oskyldig berg. Älskar du gick från, då gjorde du det till, du berättade att det var en sassen vi snackade om nu. Va? Så du har haft någon del i mordet? Jag har ingenting med det här. Men du vet ändå att det är en svärgman som har blivit mördad. Du har ingenting med det här att göra. Eller vad är det du säger? Jag träffade de här människorna för ett par dagar sedan i en skog. Nog är det förvirrat. Var det en lönnmördad skog? Den är lönnmördad dvärgar också. Det var faktiskt en mörkerskog, ja. Ja. Mörkskogen, jag var där på ett uppdrag och jag följde med dessa kunder hit för att behöva en vägledare. Jaha. Och sen dess har jag varit här på Stolta Muggen och festat. Det kan du kolla med någon som är där. Festa verkar du kunna göra. Ja. Festa och planera mord. Mattias, du måste dra trippel negativ också. Ha? Måste dra trippel negativ med något. Nej. Så du har inte haft deltagare i något av planen om mordet på hotell... Fälldin. Jag känner mig förolämpad. Om jag har 2 mittespål som svär på heder och samvete att mordet på Fälldin var planerat med dig i samma rum. Vad är det för vittnen? Vittnen är anonyma. Säger du att de ljuger? Offrar du? Kan du svära på din egna dvärgstolthet? Din krigaranda? Och allt vad du står för. Att du inte varit delaktig i planen på mordet av Fälldin. Från en dvärg till en annan. Som bror. Jag har inte gjort något. Och inte gjort något. Betyder det att du har suttit still och kollat in i en vägg? Jag har druckit. Jag har ätit. Jag har festat. Jag har inte planerat något mord. Jag ska bryta dig. Du lät på... Sen tar han ut dig och sätter dig i samma cell som du kommer ifrån. Man behöver inte byta spår, man behöver inte spåra dem istället. Skulle du döda då? Nej, han sätter inte i samma cell som du var på innan. Han sätter i en cell så att de inte ser att du kommer tillbaka. Sen så pekar han, kommer han in i rummet igen och så pekar han. Jag går rätt in i gallret så. Svimma. Nej, jag väntar på att de öppnar. Det är jättebra. Han leder in dig i ett rum långt bort som ingen annan kan höra. Är det fortfarande vakter? Där jag är. Så 4 vana. Eller där vi sitter. Är det fortfarande vakter? De 3 vanliga vakterna som var där från början. Jag sitter och mediterar. Och så säger han, varför gjorde du det? Jag vet inte vad du snackar om. Så jag andas. Eller? Din dvärgkompis där han har sagt. Han sa allting.
Ja, inte, liksom, jag vet inte ens vad du snackar om. Jag vet inte ens vem värgen är. Ska jag... Så det var inte ditt gift vi hittade i Fällings kropp? Gift? Gift? Jag har inget gift. Vi har ju din giftflaska. Ja, hade jag kvar giftflaskan efter jag använde den? Ja. Aha. Annars hade du dumpat den och ännu mer bevis. Ja, nej, men, Så om jag undersöker ditt vapen nu, undersöker giftet som är applicerat på vapnet nu, stämmer det inte tillsammans med giftet som brukade finnas i din flaska? Hur, liksom, om du nu vet det, skulle veta det... Nej, den har levt längre än den förra. Liksom, hur ska du bevisa att det inte är någon annans gift i så fall? Jag har vittnesmål. En som har erkänt. Och mördaren. Jag vet inte ens vad du snackar om. Vart befann du dig i lunch igår? Igår? Jag var i det fattiga distriktet. Vart är det fattiga distriktet? Det fattigaste fattiga distriktet. Svarta marknaden. Svarta marknaden. Det ser bra ut på ditt register. Förövaren befinner sig på den svarta marknaden. Anteckna. Och du hade aldrig besökt tavernan som vi hittade på förut. Jo, jag kom ju dit, vet du, sen på kvällen. Du var aldrig där vid lunchtiden? Nej. Dra en bluff. Ah, ja. 28. Okej, den var bra. Och ni har vittnesmål som säger att du var där vid lunchtiden. Jag har tre inkomster. Inte bara en, inte bara två, utan tre vittnesmål. Det är ganska bra sådant. Jag vet inte vad du snackar om. Han matchar din bluff. Slog han den? Åh nej. Du har lite emot dig just nu. Jag krittade på min diploma så det är lite. Jag vet inte vad du snackar om. Liksom. Bevisen är entydliga. Du utförde dråpet på Fälldin den där. Erkänner du? Nej, jag har inte gjort det. Du kan ljuga för hur mycket du vill. Du kan inte ljuga för dig själv. Res dig upp. Jag reser mig upp då. Så tar den där hårt i kragen och slänger den in i en cell mitt emot burgerdörr. Gimbur. Sen så går han tillbaka till cellerna ni två är. Jag viskar så här lite till Gilbert. Liksom. Och det är precis därför jag inte samarbetar med någon. Precis. Förlåt, jag sa att det var du, det var inte meningen. Så slår en av vakterna med yxan i gallret och säger käften! Sen så kommer Bombir och hans kompanjon in i cellerna. Peka på. Kommer in i rummet och säger, vill du vara vänlig och berätta vad som hände? Kan du beskriva din dag för mig? Gårdag. Jag letar genom hela stad efter han skrockar lite. Ja, han kanske ska testa några distrikt. Kanske. Kan ju inte komma riktigt in. Det är lite svårt. Och jag kom till Tvärna. Drack lite kött. Sen gick jag av. Det var hela din dag. Ganska ointressant dag då. Inget speciellt som hände överhuvudtaget. Ingen planering. Bara levde i nuet. Bara ta det lugnt. Ta det lugnt när ett andra utför ditt jobb. Vilket jobb? Vart befann du dig i lunch igår? Det är säkert att du går ut och ställer på. Du befann dig inte på en viss taverna? Nej,
Inte överhuvudtaget. Tack vare en viss error. Drambluff. Vi sa väldigt tydligt att vi inte var med. Du är övertygad om att du inte var på tavernan. Alltså, Alvar hade blivit förhörd just. Kom till staden. Jävla om det hade spårat ut. Hur känner du lönnmördaren Hamish? Att han klarar 28. Ja men jag såg att det är minus 14 från botten. Jag har vittnesmål från flera parter som säger att du har haft umgänge med Hamish. Alltså du har en gnom. Gnomen är en av de mest arroganta personerna jag någonsin träffat i mitt liv. Och han är bluff nu, min herre. Nej, arrogant. Han är arrogant. Han är extremt arrogant. Och han är en, som jag säger, ett känslosvall. I röda månaden. Lingonveckan på Alven. Alltså jag vet inte vad de sagt till dig, men jag har ingen aning om det. Dra om blött. Spela kvinnokortet. Trycker upp rösten lite. Det går ju inte riktigt lika bra, men kom. Sitt inte och ljug mitt i näsan för mig. Nu håller du käft. Jag är så bra, Adam. Jag har inte lite. Jag har precis haft alkohol. Jag gråter lite, men jag har ingenting att göra med det här. Det tror du, va? Vad tror jag? Sitter du bara och lurar dig själv nu eller försöker du lura mig med? För det går inte. Jag kan inte lura dig om jag lurar mig själv. Och så särar du på benen lite. Men, nej, jag ser bara en lösning på det här. Lämna rummet. Och det hans partner följer med. Du är helt ensam i rummet, det finns bara en dörr ut. Sen efter en halvtimmes väntan, olidlig väntan, så kommer in en till person med någon slags robe och en stav. Och så säger Bombir: den här ljuger. Får han att säga sanningen. Han tar upp sin stav, vevar den lite, ristar runt en cirkel runt dig. Jag får inte ljuga den här. Will save me later. Will save, kör på. Du visste mycket kostar de hemma. Nej, jag vet inte. 22. Du klarade precis inte. Det här är högste prästen. Oh my. Nu berättar du allt. Den säger bara att man får ljuga. Den säger inte att man måste berätta sanningen. Nej. Man kan bara sitta tyst och prata. Nu berättar du vart du var i lunch igår. Försöker du ge missledande svar eller undvika att svara på frågan, ryker huvudet. Jag sitter och tänker lite. I en metagame. Nej, jag metagame inte. DM sa jag. De har starka vittnesmål. Ja, okej. Var och sökte någon taverna. Tror vi snabbt. Ja, fortsätt. Vi gick dit med ja, vad heter den här killen? Bulgur. Teron Bulgur. De pratar om någonting som måste göras. Varför skulle det hjälpa på? Så ni i sällskapet med Teron Bulgur gick emot en taverna. Han ville att vi skulle göra någonting. Jag sa att det faktiskt var. Nämnde han några namn på det som var tydligen var tvungen att göras? Han sa någonting om jag kommer inte ihåg namnet. Jag är ledsen. Fast det gör du. Ja, okej, om jag gör det så säger jag såklart. Jag kommer inte ihåg namnet. Feldin. Så ni skulle göra någonting mot Feldin? Ja, jag fick det aldrig förklarat för mig. Så du hade ingen antydan överhuvudtaget vad ni skulle göra med Feldin? Han sa bara det som måste göras.
Mm-hmm. Slå en intcheck för att se om du fattade egentligen vad han menar. Fick ett... Ja, han fattade det förut, sa han. Mm. Ja, minus ett, Du förstod precis. Kan du förklara vad det betyder med det som var tvungen att göras? Alltså du är hemsk, Mathilda. Varför blir du... Jag antagligen tror att han måste mördas. Så ni skulle mörda Feldin? Då kan jag säga så här, det är någonting jag hade absolut inte tänkt vara med på. Helt under sanningsförhållande. Du hade inte tänkt delta i mordet, men... Det där är faktiskt en lögn. Nej, det är inte lögn. Jag hade inte tänkt att delta i mordet. Jag är inte dum nog att delta i mord på raden. Men ni kunde inte göra det själva, eller hur? Du trodde på benen när han delade så att han kunde göra det. Vilken fråga nu lite där. Jag hoppade ner en karaktär från taket som hade övervakat på ett samtal och sa att han kunde göra det åt oss. Det tror inte riktigt jag på, om jag ska vara helt ärlig, för det är nog den suicidala som någonsin hade hänt i världshistorien. Vänta, säg det där en gång till. Det är det mest suicidala som man någonsin kan göra. Självmordsbenägna. Så du lyssnade på ett helt samtal där ni planerade ett mord på en adel. Och inte vilken adel som helst, utan gruvmästaren för Dundir-familjen. Det är ingen liten roll man har. Du var med när ni anlitade en lönnmördare, ja eller nej? Ja, det var tvingad. Du anmälde inte ett möjligt dråp? Det visste jag faktiskt att du skulle anmäla. Det visste jag att du skulle anmäla. Du visste att det skulle anmälas? Ja, men han frågar, du anmälde inte? Nej, det gjorde jag inte. Du visste inte att det hade blivit anmält, säger jag också under sanningsformen. Nej! Eller trodde det väldigt starkt? Jag visste det inte, men jag trodde det väldigt starkt. Det spelar ingen roll om du tror att han ska anmälas. Du tog inte aktionen själv. Vet du vad du har erkänt till? Medhjälp till dråp. Medhjälp till dråp. 100 poäng till, vad var ditt namn nu igen? Caesar. Israel. Skönt att höra. Nu ska vi sätta dig bland dina kamrater, så är det bara en kvar. Fan, det här blir kul i för sig. Asparn! Han sätter dig bland de andra tre, sen så går han och hämtar Asparn. Sista man på att gå den gröna milen. Alltså jag hatar dig om du har det. Jag tvivlar starkt på den sista mannen som går den gröna milen, men har din otrog tyvärr. Kom med oss, besserwisser. Får helt enkelt följa efter dem här då. Mm. Du märker att mannen med staven blir mycket orolig när du går in i rummet. Han viskar någonting till assistenten. Där är ondska. Ren jävla ondska. Slå den ner. Slå sönder stolen och sätter den ner. Men jag är inte brutal. Så börjar jag med rutinfrågan. Vart befann du dig i lunch igår? Jag befann mig på taverna, jag kom inte på. Vad gjorde du innan dess? Jag kom till deras stad, jag gick in i mina portar, jag vandrade på ett golv. Jag snackade med en vakt och letade efter mat i en stad, men jag kan inte ha det. Nej. Hade de visst då? Hade de visst då? Överste testning. Divine Arcane. Inte gick det här. Jo, det är det faktiskt. Det är jättemycket olika grejer. Ja, men Erik, det. Jag har, ska vi se, jag har sovit på Stolta Muggen. Stolta Muggen, Glada Koppen. Stolta Muggen. Efter du vaknade på Stolta Muggen, vart gick du då? Jag gick till Rafat, jag tror. Jag letade efter magiska artefakter. Kanske har era mer eller mindre välsinta kollegor. Jag är inte intresserad av din handel på svarta marknaden. Jag är mer nyfiken på vad som händer efter. Det var jag sa ju. Jag var inne på en taverna. Lite utanför avsikten. Du är bara hamnade på en taverna bara sådär, eller? Jag sökte upp... vad heter han? Herr Bulger. Jag sökte upp en här Bulger. Taron Bulger. Gick riktigt om att de ville ha någonting. Men jag skulle... Ja,
jag vill snacka med honom och fråga om han vill. Jag känner att jag har blivit rastlös här inne och om det är någon som kan det här med magi och religion så är det väl ändå Adam. Vart fick du höra det här ryktet om att han ville ha någonting gjort? Kan du inte lägga upp ett och ett? Jag var på svarta marknaden. Jag kan lägga upp ett och ett, men jag behöver det på papper. Jag fick höra det i en fattiga kanske. Jag tyckte om att han hade utlovat stora summor för diverse små jobb och stora jobb. Men inte riktigt det jag hade tänkt mig. Och när ni kom in i tavernan, vad diskuterade ni då? Vilken taverna är vi? Den där du följde med Lord Bulgur. Har jag en sanningstalesform över? Nej. Jag diskuterade, ja ni har ju... Om det nu finns en svart topas kvar bland mina saker och inte någon del verkliga snutten. Så diskuterar jag vad jag kan hitta flera sådana här. De har hjälpt mig. De har hjälpt mig. Ljuger du så får du rulla bluff. Nu gör jag det samlar. Så 18 då. Han tror på dig. Och jag fick höra riktigt om Mifflilorden. Som fan hette andra familjen. Mifflilorden fanns inte. Order. Dubba dubba dubba. Alltså mitt, alltså Vein. Orden. Ja, orden. Orden. Ådran. Ja, ådran, okej. Så tänkte jag att då kanske de är mer experter på metaller medan deras vänner är experter på ädelstenar. Så ni satt och diskuterade metaller inne i tavernan? Jag satt och diskuterade metaller. Jag lämnade sen värdshuset. Alltså? Då var han alltför snikna lilla magiker. Det är ju en väldigt stark magisk artefakt. Började snacka om saker som inte riktigt stämmer in. Nej, det där är bullshit. Det där är metagaming. Det är det faktiskt. Varför det? Varför? Hur är det metagaming? Nej, alltså jag tänkte, jag sa all. Jag menar, jag kan inte lyckas. Ja, yes. Lån blir då, förlåt. Ja. Så du menar den korta? Den... Det finns fler egenskaper än så. Han som är lite för sugen på kunskap om att ja, det säger du. För jag vet inte han om ni hittat honom också, men hade jag varit honom hade jag varit i staden efter att ha blivit anhyrd. Jag var den enda som inte var ute och letade efter artefakt. Jag vet inte vad han ville, men det var någonting med någon djurmästare. Jag lämnade stället ganska snart efter. Vi får rulla en till bluff. Du är hemskt, Mattias. Ja, du börjar vara karaktären. Åh, oh, nej! 13. Du lyckas inte övertala honom att du lämnade tavernan. Eller att Rolf var någon stor medhjälpare. Yes! Vi har vittnesmål. Att du satt av kvar. Av samma person som fick staden, antar jag. Inte bara dem. Nej. Avslöja vittnena då. Jag får rabbla upp vilka vittnesmål du har. Vadå? Eller vad sa du nu? Kan jag få rabbla upp vilka personer du har vittnesmål av? Ja, det får du gärna göra. Du har det av en kort gnom, ett trolltag. Mm. Han hjälpte till. Han var med oss, men han var riktigt... Ja, han var väldigt... Inte helt hållit med mig hela tiden. Jag förhindrar honom från att komma överens med en demon. Mm-hmm. Han antar att han inte riktigt lita på mig helt. Vi hade även en incident där samma demon och en värdefull palantir gick i krasch. Någon som jag tror kan ha hänt som hände på den här stora människan. Det var mitt utmål av en deprimerad barn. Mm-hmm. Det kan man säga. Jag tror han sa att jag är ondskan själv. Det är du. Det var väl din kompis där borta med honom. Han är en arg blick på. Han lär väl också säga att jag är mördare, att jag älskar döden. Och helt fel har han inte. Du har också vittnesmål av en relativt full dvärg. En person som vi träffade samma tillfälle som den här palatinen. Vad spår du den här? Vem vet? Sen så ska vi se. Jag tror inte att... Försökt jag träffar den här människan som skulle utföra dådet. Han kan ha sagt att jag har gjort någonting också. Det kan jag inte svära på. Han är en person som jag inte vet vad han är. Han utför illdåd. Nog med listor. Vad tar det här mig? Att
alla dina vittnesmål pekar bara på en sak, och det är de som flytt staden. Som, hade jag utfört det här, och noterat att jag inte är den dummaste av våran grupp, så hade väl inte jag stannat kvar i staden. Men du var på väg ur staden? Ja, ni tillåter inte ritualer in i er stad. Det har väl sagt. Nej, men dina kompanjoner och dina kompisar och bröder ute där ger mig inte så fina blickar när man håller som man. Så jag ska tro på att... De som flytt staden har anlitat... Vi var utanför staden kvällen innan mordet. Nej, det var bestämt att det skulle utföras. Så jag ska tro på att två individer som anmäler mordet är de som är huvudhjärnorna bakom mordet. Vi får roligt rykt oavsett. Ja, vilka är det som är i staden? Och varför, om de här nu anmäler mordet, varför de inte här är viktigt uppgifter igen, kolla sina rätt. Om de hatar oss så mycket och gör det här av goda skäl, varför är de inte här och säger en gång till? Jag är ofarlig, jag är klädd som jag är för dem, inte för dem. För vad är det, så trodde jag först inte när de kom in att det här skulle hända. Att något sånt här hemskt, brutalt skulle ske i min stad. Men det visar sig att det finns hemska människor. Ja, men inte i min stad längre verkar det som. Men eftersom du insisterar så kan man nog försöka hämta dem. Gör det. Men det är inte bara de två som pekar på att ni har varit delaktiga. Jag sa aldrig att Marcus gjorde någonting. Jag håller vittnena anonyma. Witness protection. Håller de anonyma efter att ha hängt ut dem? Ja. Du verkar ganska benägen på att vi har gjort det här redan ändå. Så med tanke på alla mina fingertrolleriuttryck jag kan göra, släkt lite med bilarna, så kanske inte så otroligt mycket var det för. Ja, vid välja brukar i alla fall ha lite order. Till skillnad från er människor och er anarki. Du ska tuss... Ditt fall ska tas upp i rättegång. Tillsammans med de andra. Alltså, nej, vad jag hade sagt. De som vi tror är skyldiga. Mycket väl. Får jag fråga en sak? Vad har hänt exakt? Vi har fått ett erbjudande om att mörda någon. Något som jag inte utfört. Något som jag hellre har tagit hand om själv. Inte. Så du ville hellre mörda honom själv? Nej, jag ville hellre träffa honom och prata med honom först. Försöker du slingra dig? Det är emot mig att döda någon, utan jag följer... Någon som dyrkar döden och något emot att döda någon. Jag har inte emot att döda någon, det kan jag göra... Nu försäger du dig själv. Nej, jag säger sanningen. Jag antar att det är din vilja här inne. Om inte annat så kan väl herr Hokus Pokus stav jag följer ljuset där borta tvinga mig, antar jag. Jag känner inte att det är nödvändigt att slösa på hans krafter. Men hade jag dödat någon, eller när jag dödade någon, så träffade jag först. Jag vill förstå varför. Så du tänkte bjuda ut honom på någon slags dödsdejt, eller vad är det du säger? Jag vill lösa den konflikt. Det fanns ingen anledning. Jag är här för att, vad heter familjen? Inte Bulgur, den andra. Dundir. Har en skuld som vi behöver. Vi fick ett erbjudande av Bulgur att få fri passage genom och rikedomar in i era nobla kvarter. Och där försöker jag nog mål att ha den här skulden absolut. Antagligen inte genom död utan snarare genom pengar. Vi fick ett erbjudande om att döda den här gruvförståndaren, bror till överhuvudet. Där vi sen fick ett, vad ska man säga, erbjudande. Ja, det kom en kille från taket i alla fall. Som erbjöd sig att göra det här. Jag sa att jag klarade det här mycket bra själv. Han gjorde en utmaning och sa att han skulle gå dit, han skulle göra det snabbt. Vilket antagligen hade ställt hans död också. Ganska onödigt av två dödsfall i en stad, säger jag inte. Även om det är människor som kanske inte är bästa kompisar.
Så min idé var att ta sig in dit, att ha den bluffa eller skriva vägen in. Som sagt, liten på mig. Snacka med den här personen och försöka lösa hjärnan. Inte döda honom. Vad jag märker genom den här konversationen det är att du blir mer och mer delaktig ju mer du pratar. Jag är delaktig, men inte försöker att döda honom. Jag kan erkänna att jag inte använt droppet. Det kan jag göra, men det kändes som att... Erkänner du dig skyldig till medhjälp till dråp? Vad är din definition av medhjälp? Var du med och lejde lönnmördaren? Jag var med och försökte hindra lönnmördaren från att springa dit och döda honom. Det tror jag inte på. Det är sanningen. Och det är det. Verkligen inte. Det är det ju. Jag försökte hindra honom från att springa dit. Tekniskt sett ja till din början. Att försöka hindra honom genom att säga jag kan göra det själv. Ja. Det funkar inte bra, den bästa fall. Poäng faktiskt. Trots dina ageringar så är du fortfarande skyldig till medhjälp då. Vad är att straffa dig då för? Ett huvud kortare? Möjligt, beroende på hur allvarligt det är. Men med tanke på att detta inte är någon vanlig... Så ni värderar era högre utvärde högre? Självklart. Kan jag förklara varför de säger vapen nere i lägenheten? Inte dryga sig nu. Kanske inte är dags att vara speedy nu. Dags att starta en revolution. Ja! Sant. Vad var det du hette, sa du? Hör mig! Jag kallas Osborn. Har du något efternamn? Lovron. Osborn Lovron. Yes. Vi ses i rättegången. Vi ses i rättegången. Och så vi har rättegång i det här sättet. Så innan du lämnar mig, innan här jag har för lite krafter för att förhöra en simpel cleric. Lämna mig med. Så vad var er tanke att göra med resten? Vi antar att man har immunitet om man är född i en hög familj här inne då. Varför skulle man ha det? Jag ser inte han som är ute på pengar här. Och hur vet du att han inte är här? Jag har bara sagt att han inte ser. Han har typ istället med andra fyra, men han kanske är här. Han kanske är här, han kanske inte är här. Det har inte du med att göra. Du har ett huvud att försöka behålla på dina axlar. Försvinner så småningom. Antagligen inte den som gör. Så ställer han dig upp. Föräldern blänger ilsket på dig. Föräldrar är timme i föräldrar. Du kan försöka. Föräldrafanskap, nej, det var inte. Du försöker skrämma honom. Nej, jag försöker få honom att förstå att jag är lite... Jag försöker inbilla honom att jag är lite kraftfullare än egentligen. Jaha. Han bara tar sin stav, trycker upp den mot ditt bröst och trycker upp den mot väggen. Bara, du vet inte vad makt är. Självis gör vi då. Vad är det med självis att göra? Det är det jag säger till dig. Backaxlar. I fear not death. Här är den arg blick som trycker ifrån och ute. Sen så lämnar han rummet. Alltså jag hatar det lite här Niklas och Ulrika. Jag hatar lite Mattias. Var det vårat fel att det hjältemodiga kompaniet gick på behärska gå? Och girade av hjältemodiga och rakt ner när du skulle mörda folk. Det är liksom... Sen så leder han dig till de andra fyra. Vi använder det som ingång. Nu ställer han så att det är 6 vakter istället för 3. Jag pekar på de 3 nya vakterna. De kan vara mitt fel. Sånt händer. Det visar att värjare är inte rädda för mig. Sånt händer. Jaha, så. Jag ropar att jag vill prata med han vaktchefsnumren som han gav mig. Han kom fram till dig privat, eller? Ja, jag vill prata med honom. Han tar ut dig och så sätter han dig för höringsrummet igen. Så kör jag en bluff. Och säger att jag hörde Marcus och Adam prata om att Marcus hade gjort det. Du vet alltså inte. Jag vill skydda mig själv alltså. Vad vill jag göra? Vem vill jag ta? Ja, du behöver inte ljuga för mig. Men erkänner du dig skyldig eller inte? Ja.
Jag var delaktig, men det var inte jag som dödade honom. Det hade varit tråkigt att se en dvärgbroder bli om i huvudet. Nej, jag kommer använda för de här. Jag är den enda som inte kan komma undan för den här skämmen. Jag sitter så jävla bra till. Vi kan göra en deal. Och jag sitter verkligen bra till. Känd lönnmördare. Min extra har vittnat 2 stycken sessioner. Om du lyckas fälla... Om du vittnar i alla fall mot minst 2 av dem. Och en av dem är den onda saten Osborn. Så kan jag fixa dig ur staden efter rättegången. I utbyte mot att du aldrig kommer tillbaka. Du blir blott en skugga i historien. Det låter som en död. Han har min karaktär överlever, fan. Mm. Han tar fram en stenplatta. Det står... Jag svär... Och så bla bla bla, att Osborn och, vem är den andra du vill anmäla? Hamish. Vi känner ju varandra typ här. Nej! Men jag är ju ändå närmare. Du är bara en främling för mig, Marcus. Är skyldiga till dråpet av Feldin. Marcus ska ta över. Det var i alla fall inte du. Nej! Eller... Det var inte. Ja, då har vi offer på omställningen. Jo, det är PvP. Player versus player. Då har vi en deal. Ja, och din signatur här. Ja, signerar. Stadion. Han har bara väldigt krångligt namn. Då. Det kommer ta några dagar innan vi får i ordning allting. Sen så ska du vittna. Okay. Vi för rättegångarna en och en. Men jag ska se till så att du kommer ut fri. Sen leder han tillbaka dig till cellen mitt mot de andra. Samtidigt så kommer vid 4-tiden så kommer en dvärg ridande på en ponny. Och säger halt! Till oss? Ja. What up? Det var ni som anmälde, eller ja, han säger, är det Aaron Ware och Rolf? Ja. Ni som anmälde dråpet av Feldin. Ja, vi misstänkte att det skulle ske. Mm. Kan ni följa med mig? Ska vi komma i närheten av en mordisk galning? Ni kan få möjlighet att fälla den mordiska galningen. Kommer han finna sig inom mordiskt avstånd till oss? Jag kan utlova högsta säkerhet. Ja, då kan vi nog ta och följa med. Mm. Alltså, om man får rida vägen, för jag orkar inte gå. Nu är vi trötta. Han hade faktiskt med sig en häst till så att ni två kan dela på. Ja. Mm. Nu får du förklara här, jag vill inte. Fortsätt bara. Mm. Det går ett par dagar. Eller, det tar... Oj, kan jag få miljösjunga? Då? Vid Adams fötte. Det tar några dagar att få igång rättegången. Sen så kommer Bombir ner igen. Ni har inte sett honom på en dag minst. Mm-hmm. Har ni snackat någonting till varandra sen dess? Nej. Mm. Jag är sura på varandra för att de har förlått varandra. Jag vet inte, vi vaktar hela tiden. Mm. Jag klagar över maten, men sen sitter jag bara och chillar. Du bara, gav mig tycker han. Var är de då? De är i dvärgstaden. De har fått en ganska fin lyxsvit. Vittnessviten. Och det är andra inte så mycket chanser att fria här. Ej, hur mycket hinner vi läsa? Försöka, men, jag vill glömma verkligheten och bara gå djupt in i minotaurernas mysterier. Åh, jag kan hjälpa honom du, säkert. Med vad du... Om man ger honom plus 1 i skillchecks, läser de boken snabbare då? Tyvärr inte. Jag tror inte det. Okej, vad har jag sett igång? Yes. Typ 20 timmar off, sa vi bara. Så får vi det överstökat. Ska jag tänka lite. Innan rättegången. Då kommer Bombi fram och kolla dig i ögonen. Ja. Kom med mig. Han tar in dig i vittnesrummet. Fan. Det var inte städskrubben. Säger han. Hur gärna vill du leva?
I will haunt you forever! Vårt vittnesmål. Det är inte jättestarkt. Om du kan vittna... Mot oss Osborn så kommer jag att vittna, eller hur? Mm. Hamish, han är redan helkörd, men det är Osborn som fortfarande är fel tydlig. Ja, de har gift från din, på din kniv. Ja, bara med ditt gift. Jag är snäll. Jag har sålt gift. Det är sant att de sålde sitt gift. Men om jag ska vara helt ärlig, jag är för självisk, så går jag inte rätt tillräckligt mycket. Nej, jag säger absolut. Alltså, ni två verkligen... Som mig, men som vi, burkar, jag har inte, jag har inte känt, jag har känt dem i fyra dagar. Det är liksom farligt person att du känner. Antagligen. Mm. Jag ska göra allt jag kan för att få dig ur staden om du vittnar mot oss på. Okej. Allt jag kan. Nej, du får åka runt. Halva kroppen är svårt kära, andra halvan är hästkära. Jag tror vi kan lösa något. Sen så kommer han ner tillsammans med någon som ser ut att vara någon slags domare. Pekar på Hamish och säger: nu gäller it's time. Ja, jag är inget att dölja. I will die once more. Han tar upp det till rättegångssalen. Där ser du vill vittna, ni som vittnar. Du är inte med och vittnar, men vill du och ni två vara dolda, eller vill ni synas? Så att han ser det eller inte? Jag vill nog alltid synas. Du vill synas. Ja. Ska man göra något så ska man göra det. Mm. Ja, jag tänker för mig själv. Liksom bara. Jag vill... Jag vill inte jobba med folk. De här vakterna som kommer, vakterna och domar. Hur ser de ut? Ser det ut som det är magiker eller vanliga soldater? Vanliga soldater. Säg mig, ni verkar ganska beslutsamma, har beslutat att jag ska förlora huvudet, inte sant? Har du inte med att göra? Kan ni egentligen riktigt sitta med ett och be? Nej. Nej. Inte till det du ber till. Det där, så kommer jag till pedalorbenan igen. Nej. Jag behöver inte vara en fokus för att kunna döda folk. I alla fall. Du kommer upp till rättssalen. Vilka ville synas? Ville bara Niklas synas? Så... Rolf var ju lite taggad av min mod här. Alltså, går väl efter då. Inte så taggad alls. Ville... Jag tror jag vill synas. Jag vill att folk ser att jag är en hjälp. Jag vill inte synas. Lär du inte kunna sätta din fot innanför, vad heter det? Sitt eget hem. Även fast bevisen är väldigt starka ska du få en chans att försvara dig. Så du ska få rulla två diplomacy rolls mot deras tre. En var. En var. Inte du. Du var ju taggad där alltså. Det där är ganska stora odds. Eller låg även vad det är. 2D20 mot 3. Kan man inte slå det? Kan man inte förstå det man är bäst på? 15 och 26. Det är karisman alltså. Känns ju ändå mer rörelse. Nej, han ska försöka övertala dem. Det var diplomasi eller vad var det? Eller ja, du kan förstå, är bluff bättre för dig? Ja. Ja, slå det istället då. Då blir okej, i så fall fick jag 28. Totalt. Vänta. 28. 15, 17 och 28. Jag kan inte, bara räkna ut det. 35 va? Nej, 45. 11. 16. 22. Så, det är 40, 48 mot 45. Nej! Nej, alltså, det är förlåt att det var Gurra. Du har fortfarande inget efternamn nu. Nej. Hamish. Lönnmördaräckel. Döms härmed nu. Till livstid. I hålet. In the hole! Not the hole! Där ska du få ruttna. Som det vidriga as du är. Så fäller klubban. Tyvärr, jag slår här. En ny gubbe. Jag är så flyder på något mystiskt sätt. Det finns fortfarande hopp. Någon kanske vill befria dig. Vem vet.
Sen innan de, när de vänder om och Marcus, jag vet inte om han går tyst upp eller hur han gör. Och det var ju länge sen. Ja, men jag kom på det nu. Aha. Eller, det är lite sent nu. Det har varit en rättegång emellan. De kommer i alla fall ner nu. Du ser inte Hamish. Sen så hämtar de dig. Jag drar ut Eagle Splendor på något sätt. Den gör. Plus 4 kristna. Nej, det hjälper inte. Det är bara 4 minuter. Det var inte. Det är inte så lyckat. Du kommer in i rättssalen. Vill ni synas i Osborns närvaro? Nej. Nu. Vi gör av det. Nej. Ja, man kan väl gömma oss, absolut. Fy fasen. Då är det bara du som sitter och vittnar öppet. Ja. Är några av mina fans från Stockholmuggen där? Alltså jag är jättenyfiken på varför du var så otroligt, förutom att jag ser elak ut, varför var jag så otroligt med på detta helt plötsligt? För att din historia var mest fluktuerande. Och du var inte gillad av prästen. Du är en människa som inte gillar av prästen. Och sen så är du människa som inte gillar av prästen. Men prästen gillar du i alla fall. Ja. Ja. Sen så var det du som pratade mest också. Ja, det var kul. Vi sätter det i rättegångssalen. Nu ska du slå 2 mot deras 4. Oj, det här kan inte gå fel. Vad var det? Du ska också slå om många. Åh nej! Det är ganska många rolls här. 15. Och Rolf? 2! Hur mycket blir det? 13, 15, 28 plus 2. Ja, jag hade 44. Ofta! Åh nej, vad roll. Så jag vittnar ju. Jag har ingenting emot dig än. Jag vill klaga på att han gjorde det själv. Om du behöver någon anledning. Ja. Det var på eget bevåg, vill du påvisa. Jag orkar inte ta en stor lång diskussion med de här musparna igen. Han tog mitt förra gången. Bara erkänna han, det är mycket enklare för att svara. Åh nej. Frågan är, räcker det? Jo, det gör det. Vi försökte här. Ja, jag har plus 2. Nej, jag får inte få det. Jag får bara för det. Plus 6. Hade jag rollat tyfsat liksom? Vad var det diploma som skulle göra det där? Vad kommer de fram till? De kommer fram till att Osborn. Osborn är förvisad, eller vad heter det, från Dunsarku. Får aldrig återvända under några omständigheter då ett huvud kommer tappas. Vi vill inte se ditt ansikte igen, för du är också laglös. Fast då vill ni se mitt ansikte igen. Utan axlar. Sen så säger han, tar emot och säger det här, men du är fri att gå. Får jag mina saker? Ja. Får du väl. Får de andra gå då? För de fick ju bara gå emot att han inte skulle få gå. Jag känner att det smakar yxa. Vi kan inte ha in ner oss alla. Vi kommer döda er så fort vi kommer utanför den straffkorten. Nej. Han har inte sett att han vittnar. Har jag hört att jag urskiljer hans röst? Han har sett att han vittnar mot mig. Får lov att få vittna, då vittnar vittnar. Nej! Oh, men han erkänner att det var ni två som hade anmält. Nej, vi får ju en häst om vi ber snäll detta. Kanske. Annars får vi stanna där ett par år. Bombil följer inte med dig när du ska hämta dina saker. Han orkar inte se dig i ansiktet. Du leds ur Dunsarku med 2 vakter. De verkar inte bry sig så mycket. De verkar leda dig mot hålet som det kallas. En stor avgrund. Det brukar vara en gruva, men nu är det bara ett slags hål där man dumpar folk man inte vill se längre. Jag
Vad vill du göra? Är de framme vid kanten? De går aldrig fram till kanten. De står alltid bakom dig. Kämpa till sista blod. Kan jag rolla en jump och hoppa bakom dem? Gör en backflip. Du har bundna fötter. Och... Men det går typ. Minus 20. Jämfotahopp blir det i så fall. Det funkar. Så är det ju på alla filmer. De hoppar så jämfota och så gör volter. Vad ska du göra sen? Sparka ner dem. Sparka dem ner i hålet. Välta ner dem alltså. Med jämfot. Okej. Det är faktiskt ett försök. Jämf. Det blev 10 chans. Du rullar dåligt. Jag rullar 2. Det blir bara typ att dina knän viker dig och du lägger dig i snön istället. Sen så upp med dig. Försök igen. Sen så innan de ska knuffa ner dig så kapar de av eller tar de av det som binder armar och ben och trycker ner dig mot stegen neråt. Gör det igen. Du kan inte hoppa under dem, de håller vid dig. Kan jag ta tag i dem och slänga dem? Du kan inte du kan försöka, men du känner inte att det du orkar bära. Okej, nej, jag gör inte det då. Ja, det var till att känna mig. Bara springa. Men jag sitter ju fast, de håller ju mig. Eller escape artist, vad fan. Och så tog jag ju ingenting i det. Så jag bara 3 i det. Det är lite. En bonus. Aj, ja. 22. 22 alltså. Inte krit, men 22. Precis när de har huggit av det repet och ska ta greppet så lyckas du vrida dig om och hamna bakom dem. Vill du försöka knuffa dem eller springa? Knuffa dem. Okej. Strength. Jaha. Det är därför du 6. Failar. Det är därför du failar. Hur snäll kan man vara? Du ger dem en liten snäll klapp. Och då vänder de och drar dig till tag i armarna. Du har bara dig själv att skylla, Marcus. Ja, men jag lyssnade på vad ni andra sa. Jag sa inte knuffa. Vem sa knuffa? Inte jag, de sa knuffa. Ja, de sa knuffa. Jag sa inte knuffa. Okej. Eller så sa jag inte. Jag är inte säker på att du sa. Jag gjorde det. Så jag kan inte dra escape artist. Det lär vara mycket svårare. Vi kan försöka igen. Men nu blev det väldigt svårt. Krit. En som springer bara. 9. De tar både närmar och för dem mot stegen. Och så är de inga trick nu, bara klättra. Det finns inget jag kan göra, va? Nej, jag får klättra då. Du klättrar ner och sen när du kommer till botten så drar de upp stegen. Och jag har ingenting på mig eller någonting. Du har på paltor. Och nere så ser du andra dvärgar, människor, alla möjliga raser. Döda. Nej, några är döda och några lever. Vissa, de flesta är sjuka och bara sitter och kollar på det. Det är kallt och äckligt hål. Alla verkar sjunga, de verkar sjunga någon invigningslåt till den nya anledningen. Sen går en äldre man fram till dig och säger: "Åh, du är Hamish. Den mördare." Och den gör sig inte vem du dödade. Bara ett tips, förlåt. Ja, då är du inte ensam. Blev vad fan heter det? Erbjuden att jobba med några, vilket jag inte gjort innan. Och första gången jag jobbar med några, vad händer? Jo, oj, de bedrog mig. Det är vanliga då. Jag antar att det inte var du som gjorde det heller. Nej, det kan vi göra. Skratta lite, försöka knuffa lite skämtigt, man orkar typ inte. Jag är oskyldig. I alla fall, lika bra att göra det hemma. Inte många som har flytt härifrån inte. Det var en klang på en man. Klang. Eller ja, nej, jag... Och så har vi den här klangen i Dark Knight. Jag kan ändå försöka. Jag får försöka en gång. Roll of Destiny.
Roll och flest. Ett. Varför klippa med dem? Måste klippa. Mm. Roll of destiny. 12. Du klättrar upp, du hittar stenarna som verkar vara vägen upp, som sitter i hålväggen. Sen så mister du greppet, ramlar och slår i någonting väldigt hårt. Så du behöver vila. Mm. Du orkar inte riktigt med det. Men du får ta en paus. Mm, jag tar en paus. Vi andra har liksom kommit ut ur stalen. Bra med det här. Nej, ni är inte riktigt ute i stalen än. Ni är inte jag heller. Nej. Du är i alla fall kvar i hålet tills vidare. Då kan jag gå på toa. Efter rättegången då Osborn förs iväg, så tar Bomber in er privat. Alla fyra eller? Nej, Ironware och Rolf. Och säger, vad ni tänkt göra med den onde saten? Har du en häst så vi kan springa så långt som möjligt ifrån honom? Ja, jag gillar ju mina hästar eller vad då? Kanske kan få köpa en till reapris? han är liksom där typ död kille. Och han är sur på oss. Jag tänkte bara med tanke på att han är laglös. Oh, nej! Ni vet vad det innebär. Det tar emot att erkänna, men det är över vår förmåga. Klarar ni inte av honom ensam? Och om ni skaffar några vänner? Det är inte riktigt. Problemet är att jag är typ inte för död överhuvudtaget, för det är bara deprimerande för mig under tiden. Vill väldigt mycket. Säg bara att du är riktigt kvar dock. Men om ni dödar döden själv så är det positivt. Eller? Jag måste vara med längre eller? Alltså, jag känner ett otroligt hat från DM mot min karaktär. Ni kastar ju en viss väldigt lyckad lönnmördare just i ett hål. Faktiskt. Misslyckad lönnmördare. Det här gick ju jobbet bra. Skicka honom på. Liksom en chans att återupprätta lite. Liksom. Göra, vem är det jag pratar med? Bombir. Som är polis. Sheriffen. Där man kan göra så här, liksom, heliga kyrkan en tjänst. Liksom. Och är god i deras ögon. Detta samtalet har aldrig ägt rum. Men det finns en väg ur hålet. Det finns gamla gruvtunnlar som ni kan använda för att få ur honom. Men jag kan inte säga mer. Okay. Om någon frågar så vet ni inget. Vad är det för typer där inne? Vi måste få mycket XP efter det här alltså. Riktiga svin. Jag har varit helt enkelt att ljuga. Riktiga svin. Farliga? Nästan alla döver. Farliga? Livsfarliga. Okay. Sen så släpper han ut er två med Bryska vapen. Gimbur. Gimbur och Azize. Ja, titta han kan. Och ni står där, ni fyra står där utanför. Ni ser att Osborn för sig ut ur staden. Alla verkar kasta saker på honom. Jag kände verkligen att det älskar din karaktär. Jag verkligen att han är lugn. Jag hälsar på er två. Hallå! Hej! Kul när ni är rättegången och sånt. Vad vill ni göra, ni fyra? Vi sa att han kommer ut där. Gå ut ur stad. Jag går ut ur stadfan. Jag går ut ur stadfan också. Ni måste ut ur stadfan ni två. Jag går ut ur stadfan efter då att Osborn har slutat ut ur sikt och han har slutat kasta saker på. Ja. Jag är ut ur staden antar jag. Ja, du är utanför staden. Med bananskap ut. Jag sätter mig en bit ifrån.
att man inte ser så mycket. Jag vet inte hur mycket vaktposter man har utanför staden. Alltså just torn och sånt. Nej, så inte så aktuellt. Nej, men jag har sett mig på stället där jag ser vägen, men inte några vaktposter som kollar på mig. Mm. Jag vet inte hur långt jag behöver gå på det. Du går bara 100 meter och sätter bakom någonting. Ja. Jag håller upp siktet. Mm. Försöker kolla sig. Hur snabbt ni är det fri? Det var jag förberedde mig för att antingen kommer det komma vakter som är väldigt sugen på pengar eller bounty hunter. Sånt. Eller två väldigt arg, en arg, arg bard. Jag är inte arg. Mer förtvivlad. Ni fyra, ja. Jag vill gå till Marcus. Mm. Samma här, om jag såg vart han var på väg. Ja, det såg ni om ni följde efter. Vi följde av det också dit. Går jag till honom och typ... Oh. Är ni här för att hämta pengar eller ett huvud? Eller? Nej, jag har ingenting av det. Jag tänkte bara be om ursäkt. Alltså, jag gjorde det bara för att rädda mig själv, ingenting personligt. Det är inga problem. Nu nej, men... Nej, jag har ju viktigare saker att göra. Lala. Ja. Här har vi hatet, du vill bli PvP. Nej, men jag förstår precis vad du vill göra. Det är lite synd om Hamish bara, men alla kan väl inte klara sig leva än alltid. Sånt händer. Framförallt är det lite synd om den här skulden. Ja, hur fan ska vi få skulden? Det finns inga mount of full-scale attack. Jag! Fyra personer. Det är Adam också där. Ja. Jag vill bara fråga Adam, varför vittnar du mot mig? Det vet men du inte. Tror du Lord Truth spelar på mig? Nej, så jag vet inte att han vittnar mot mig. Nej. Nej, vänta. Hur klarade du det igång? Jag fick en Truth spel på mig. Eller jag fick en väldigt fin cleric som sa att hon fick mig känna allt. Och du är inte i fängelse då? Ja, tror du. Okej. Ja, här lyfter han staven och flyttar den mot bröstet för att lyckas någon gång. Vilken bra team du är i. I will sell out. I will also sell out. Om du gör det väldigt kort. Det kommer ta ett par veckor innan du återhämtar dig. Väldigt kort. Du måste samla full styrka. Det ligger lite gropen den här saken innanför eller utanför staden? Utanför staden, en bit bort. Är den vaktad? Vet jag det? Nej, de har bara lämnat dem till sitt öde. Har ni inte sett, har du inte sett Batman? Är det någon av er som vet vad som hände med... Metelin varnar mig antar jag. Mm. Är det någon som hände med Hamish? Avrättning. Du bor ju i staden. Du var ju med där han fick domen på sig. Ja, och jag borde väl känna till hålet också kanske. Ja. Eftersom han har en evighet i hålet. Han lär ha blivit förd till hålet. The hole. Det är inte alls fel. Hade en kompanjon som gillade hålen då? Ska vi ta besök till dem? Absolut. Eller har ni bråttom någonstans? Vi verkar inte komma in till er hemstad längre. Nej, inte riktigt. Jag vet inte varför ska vi besöka honom. Han kan vara med på. Han är ganska duktig på att svinga runt. Jag är ganska dålig på att svinga runt. Och vi behöver den här bubblan. Alla litar på varandra. Team composition. Han är redan dum. Jag har inte gjort någonting åt honom. Jag vet inte vad ni har gjort med honom. Alltså. Det finns ju några jag inte litar på. Det var inte jag gjort någonting i alla fall. Nej, inte jag heller. De tre litar inte jag på. Men om han säger att han gjorde det för att rädda sig själv, då litar jag på honom. Eller inte litar. Jag förstår han. Jag rekommenderar att ni håller era vapen redo dessutom. Stavel och fan du kör upp med. Start, sen går vi en omväg så vi inte träffar en massa vakter. Mm. Ja. Vi kommer fram till hålet. Det är 50-100 meter ner dit. Det är bara att det inte är ett stängt hål. Det är bara ett öppet hål. Det finns ingenting i närheten. Alltså vakttorn, vaktposter. Kolla ner. Ser jag någonting? Alltså, du ser, mycket folk? Du ser någonting som verkar vara någon som död, typ. Men du kan inte urskilja för det är så långt ner. Och det är mörkt. Jag har ingen rep och jag är inte sugen på att klättra ner. Nej, inte jag heller. Så vi får väl se. Har vi någonting som vi skrika mycket? Nej, det har vi inte. Vi har inte riktigt communicate heller. Hallå, det är grått och det skrik på.
Jag skriker Hanish. Nej, dra en karisma då för att se hur ska jag dra en karisma för en lisen. Ja. Inte strength. Nej, men så var det det. Så stabila 10 då. Så stabila 14. Nej, du hör eko, men det är liksom bara, det låter bara det som när folk pratar helt vanligt. Men det karisma då, sa du? Mm. Okej, okay, då gör jag också från alla skriker. Vill någon annan hjälpa till att skrika? Hjälpa till att skrika? Nu pratar vi i samklang. Jag känner mig ändå lite skyldig för att jag satte dit honom. Så jag kastar ner min mindpick och ropar, du får gräva dig ut. Det landar om att vara på honom. Skriker du på Mish också? Ja. Jag slår en 6 på karisma och så kastar ner min minerspick. Okej. Den flyger, landar på gamlingen, sätter han rätt i huvudet. Slå en vanlig D20. Ett honom bara med 3. På vägen ner så fastnar han i ett av liken. På vägen ner? Alltså när den väl landar. Ja. Fan, vi inte träffar någon som flyger. Fine, vad du säger. Det är ingenting som vi. För övrigt så hör du någon kvinnoröst som verkar ropa ditt namn. Jag kollar upp. Ser jag denna du, lutar ni er över eller? Ja. Står ni och lutar över? Jag lutar mig över försiktigt. Du ser några gestalter långt upp. Ja, ser jag denna fagra kvinna som ropar mitt namn? Fagra kvinna, jag har en kåpa på mig nu. Aha, du ser bara gestalter. Ja, var det hon? Ja. Du trodde det var räddande ängel. Jag trodde det var någon där nere. Nej, det var långt upp. Ja. Ska jag rolla en spot eller? Det behöver inte, du ser att det är folk. Men du vet inte, kan du urskilja dem. Hallå! Jag kastar ner 10 potatisar också. Så han ska få lite käk. Jag kastar ner dock, och om vi ska vara helt seriösa nu, är att jag tar en sten och ger den en light. Och så kan vi, det är mycket bättre tycker jag. En ger den. Så du ger den. Men inte ger den light. Light. Eller får du mitt? Light. Vad är light? Light. Jaha. Så. Lit. Nej, lit är den. Böjning av verb. Ingen ska. Den heter light. Spelar inte light. Inte light, lit, liten. Ja, light! Okej då. Light! Då kör vi. Är en light bara? En sten. En sten, en pickaxe och 10 potatisar. Det är vad ni slänger ner. Det kommer en lysande sten och en säck potatis ganska samtidigt. Men ser jag pickaxen någonstans? Ja, den märkte du när den landade ett lik. Ja. Kommer inte 5 personer bara på 20 norrbåt? Ja, alla börjar slåss om potatisen. Jag springer mot pickaxen, tar tag i den. Mm. Sen springer jag bort och försöker ta en potatis. Om jag... Du hinner inte få tag på någon potatis för de är som gamar. Ja. Du märker att de kollar verkligen. Stenen. Stenen lyser och det verkar vara någon gammal gubbe. Jag tar den ur handen på honom. Nu märker du att det är 4 händer som försöker ta sig åt sig pickaxen. Jag håller den fast som fan. Strength. Kommer du? Vad är det? Massa sjukningar. 17. Du lyckas hålla kvar i pickaxen och typ knuffa bort dem. De orkar inte riktigt göra så mycket saker. Jag hoppas att du blir jagad. Och vet du, jag ska försöka ta stenen. Ska det vara en sleight of hand eller? Nej, du kan bara ta den i handen på honom för ni är gubbar. Jag tar den i handen på honom. Den är min. Så kan jag sätta den typ så här någonstans. Så att den... hänger med mig. Ja, nej. Du har något fyllt bälte. Okej. Okay. Ja. Sätter jag den där och sen sätter jag pickaxen i väggen och ska börja klättra. Okej, okay. Du är fortfarande ganska halvskadad men ja. Du kan försöka ändå. Så jag får lite minus då. 150 meter, det är lugnt där. Men fan! 7. Ja. Kom inte ens upp. 7? Ja. Du kommer inte långt överhuvudtaget, du ramlar ner utan att ta skada. Så jag kan inte försöka igen då. Nej, du är utmattad nu. Du lyckas kommunicera med honom. Mm. Kast ner katten.
Den klarar ju fallet därför att det klarar alla katter, men sen har den sex liv kvar liksom. Kan man kasta upp den igen? Med meddelande. Eller så bara hoppa runt, för du är för katter du vet att hoppa höga höjder. Lukas har ett runt bok. Ja. Han är inte med oss. Jag har... Nej. Nej, hade vi sett dem hade vi dödat dem. Jaha, jag trodde de vill döda oss. Vi är i stad. Jag vet inte vad vi gör. Vi planerar väl hur vi ska gräva oss ut eller något. Alltså, först tänkte jag att vi skulle planera hur vi skulle få ut dem där. Men sen typ alltså, vill man verkligen det? Nej. Alltså, grejen är liksom, jag har fått katten att förstå att jag hatar dem där två. Och jag har stillat katten utanför stadsporten just nu. Ja, ja. Ja. Vi planerar i alla fall. Och någon hemlig gång om det finns. Måste ta reda på. Alltså, Magnus har en hemlig gång. Det känns som man måste gå in i väldigt, väldigt shady deals för att få reda på hemliga ingångar. Du, han berättade om vart det var. Vart det var? Nej, men jag vill bara utgång. Ta sig ur staden utan att använda huvudingången. Nej, då får komma in i hålet. Ja, men det vill inte jag. Jag vill inte ner och leta bland mördare i ett hål. Nej. Stegen som de drog upp, den kan inte ligga där eller? Nej, den tog de med sig. En 100 meters lång stege. Finns det någon stad i närheten? Repstege. Aha. Fan vad jobbigt det borde vara att klättra ner med den. Finns det någon stad? Ja, det finns ju en bergstad här. Ganska trevlig. Dunsarku heter den. Ja, har du varit där? Nej. Kan inte minnas. Till söder så ligger Gall River. Är den okay. Det är en by. Köper allt rep man har och så kommer jag tillbaka. Kastar ner två ostar och två köttbitar. Okej, okay, jag säger så här. Ost. Gör ni det? Jag går till närmaste by. Du kastar ner mat. Okej, vi går till närmaste by. Och vi tar, får ta så mycket grejer som möjligt och så drar vi en punch. Mm. Vi blir tvungna att döda varenda person i den här gruppen. Det kommer jag skrika ner till dig. Vi går till närmaste by. Och sen händer det. Du kan inte få igenom kommunikation så måste du rulla väldigt högt. Jag försöker stoppa, fattar ju det här dumtiskt jag säger bara, säg bara tills man överlever, skriva att man överlever. Om vi drar ner det så kommer de bli döda, alla människor ut sig. Det vore ju jävligt kina att bli kaos i Bergsalen. Vi kan rädda alla och så använder vi dem för att hämta skulden i Bergsalen. Precis. Bygger en armé av sjuka mördare. Det är inte vi som kastar ner dem dit. De är säkert snälla inne till inne. Okej, vi går till den närmaste stad då, snabbt. Hur långt är det? Det är en halvdagspromenad. Okej, okay. Vi halvspringer så det blir 8 timmar. Vi tar två fulla runt och stannar här. Hela vägen. Hur som helst, vi är där och... Kommer vi dit? Ni kommer dit. Det är en liten by. De har en hamn lite längre bort så att rep verkar de ha gott om. Jag vill kolla om de har någon sån här wanted posters på. Det har de inte. Jag är laglös. Du är det. Jag bara frågar. Vi har rätt mycket rep. Hur mycket skulle ni ta för en fågelmeter? 200 meter. 200 meter. Hur ska ni med det till? Jag tror jag plockar fram till 20 guld. Mm. Han väger i handen så bara... Svänger till 10 till. Han bara ger ett leende. Tar honom och stoppar i fickan. Sen så inser att han inte ens är rephandlare. Fuck off. Jag vet inte. Han får väl dra en ände liksom. Seriöst, får jag det? Ja, fastnar ner ett träd 200 meter bort. Okej, jag säger till, vi får repa till det här. Väget är lite 3 meter rep, 1 kilo. 3 meter. Det är 100 kilo rep. Det är... Nej, det är 66. Och det är släpa kan ta väldigt mycket. Vi har inte gjort någonstans. Men, jag vill försöka hitta om det finns någon bokhandlare liknande. Inte i bin. Det finns ingen som har papper, pergament. Alltså, jag behöver... Då går jag till någon som kan... Har du en träplatta och en kniv i frågan när killen sitter och täljer? Ja, killen sitter... Ja, det hör jag. Jävla. Ja, vad ska du ha för det? Gillar du min trägubbe? Säger jag. Jag är jättefin! Men jag behöver...
En platta och en kniv. Här får du, mister. Tack. Jag ger slänger till bland en... Gå döda en kanin. Niklas, vill du säga något? Jag tänkte att det är... Nu när vi har sållat ut lite kogräs så var det lägligt att starta vårt äventyrslag på nytt här. Så tänkte vi sätta oss i en tavern och rekrytera folk. Alltså. Ja. Ja, jag kan inte komma på något bättre sätt att spendera tiden, så jag vill helt... Vi har fortfarande ett åtagande till oss. Vi sätter dig i Dunsakub och börjar rekrytera äventyrare. Ja, able-bodied men and women. Ni kommer spendera några veckor då. Jag har satt upp poset, för upp ryktet och ja. Vad ska vi göra så länge för att leva? För att... Du kan läsa klart din minotaurbok. Ja, jo. Okej, jag kan fråga om någon behöver minotaur. Men först tillbaka till de här, för det är lite mer aktuellt. Mm. Han tar väl det, för det hjälper till att dra det. Jag säger att tror det är lättare om ni får dra det, så går jag och håller på. Jag ska bara köpa käk först. Mm. Det låter som en utmärkning. Jag måste ha mat. Jag ska någon food guy och köpa lite ost och kött och grejer. Mm. Så att jag håller i en vecka typ. Du kommer till Crowley's Specialties. Och så där står en man med ett väldigt äckligt leende och bara säljer. Vad fan, inte det, va? Nej. Är det samma kravla alltså? Han ser för övrigt ut att vara ganska brännskadad. Han verkar vara glad ändå. Ska han få en roligt skämt om brann? Alltså, du ryker ju knutarna, jag behöver mycket mat. Alltså, vad gör Adam nu? Han är med dig och bär rep typ. Ja, men visst, vi väntar ju på alla. Mm. Så är ni nyfiken om jag följer efter honom eller vad stannar med Adam? För att om Adam bara får så mycket korg så följer jag efter Magnus. Mm. Nej, jag börjar släppa ut, jag är långsammare med repet. Fan. Ja, men vilket håll går du åt? Hålet. Okej, då säger jag till att vänta. Det är ett håll vi stänger. Ja, jag säger till mannen att jag... Är det ingen som ser mat? Typ, de kommer med 200 meter rep liksom? Har du någonting speciellt att erbjuda? Jag har fortfarande min kopp. Vi har god korv, lite salami. Som en fisk såklart. Giraffig salami. Kerstin. Korv vore gott. Ja, hur vill du ha din korv? Jag har sån här länkar som sitter ihop, du vet. Sån här. Ja, han lägger upp ett repkorv. Nice. Hur länge håller, alltså, jag vill ha korv så det håller i ett dagar? Ja, men det håller i 5 dagar. Fast för en dvärg håller i en halvtimme. Mm. Ja, jag tar det då. Och har du någon ost? Ja, vi har ett par. Lite sån här goat cheese som det brukar heta i såna coola länder. Låter intressant. Får jag lukta på det? Ja, just. Lukta på. Okej, så har jag smakning. Ta två såna här. Mm-hmm. Och korvarna. Var det allt? Mm. Det blir 2 guld. Jag la ju upp för brandskämt. Jag skulle sagt att jag vill ha rökt salami. Ja. Hur som helst. Vänta tillräckligt upp. Kommer fram till hålet, antar jag. Ja. Det tar dock en övernattning, men ni är där. Nu måste jag fråga så här. Finns det någonting att binda fast i? Mm. Oh, det finns en slags docka-sak som de använder när de lägger upp repsteg. Okej, okay, jag har inte att use rope här för jag knutar. Mm-hmm. Medan han fixar det här, så under tiden som går och övernattar, så vill jag sälja in den här träplattan. Hamish Hemmels timme har kommit. Hamish Hemmels timme har kommit. Tror jag att 17 räcker för en väldigt bra knut. Mm. Lyckas knyta fast den. Sen vill jag kasta ner den här plattan innan vi kastar ner repet. Mm. Det landar någonting, du hör bara... Skollar jag och så... Sitter en platta. Lite mörkt är det, men du lyckas läsa. Sen har kommit till rep. Eller vänta!
Ja, just det, du har ju sann vän hur länge den varar. Du tar upp din sten och bara, ja. Och kastar den. Du kan träffa någon annan. Sätter någon hem. Ja, oväntat så äter du. Ja. Oväntat nog så äter du. Jag håller ju en kik om vi ska komma ihåg det. Jävlar, vilken fart kommer inte den med om det är 100 meter. Så det är en träplatta. Den är inte jättesnabbt. Vi ska kasta tungt papper. Yes. Tiden går, vill ni slänga det? Ja, jag slängde ner det, jag har sagt det några gånger nu. Mm. Det hamnade, kommer ner till repet. Och folk börjar samlas för att ta tag i repet. Ja, ta tag i det. Mm-hmm. Och väntar du på att alla andra har det? Nej, vi ska klättra upp. Jag vill skrika ner alla. Direkt, tycker jag. Det är så mycket tror jag inte kan kommunicera ner i det här hållet. Nej, tänkte inte skriva det på plattan. Jag har ingen platt kvar. Nej. Jag vill bara skrika, ta det lugnt. Eller Hamish först vill jag skrika. Mm. 10. Stabila 10. Jag ska gå och ta en sak. Hurry, hu! Korvren. Hamish. Tror att min 19 kanske kan få fram Hamish först där. Alltså. Ja, de flesta hör, men det är fortfarande några som är lite museuna, även fast ni skriker Hamish först. Så du får bråka mot 5 personer för att komma fram. Slå bara någon slags dex. Slå dex. Stabila 12. De där slår det. 2 personer hinner långt före dig innan du ens reagerar. Mm-hmm. Då kommer 3 meter upp på repet. Det är 3 meter emellan. Så sen så hinner du fram till repet. Mm. Så jag börjar klättra. Mm. Climb, kapow! Det var inte bra. Det var 15. Mm. Det är bara att klättra på. Det är ändå, fast det är 100 meter så det är ganska jobbigt. Den första mannen klättrar väldigt fort och ökar med 3 meter till. Den andra personen klättrar 3 meter, sen tappar han greppet. Men hans hälar lyckas bara liksom slå till dina axlar och sen så bara ramlar ner i högen bland de andra döda. Så kan du fortsätta klättra. Jag vill att du ska slå 5 con-checks. Ska se om du klarar den lägen. 14. Krit. Mm. 17. 14. Oj. 20. Ramlar ner och dör. Först och sen är en okänd man. Ganska fit for fight. Kommer upp. Sen så bara springer han iväg i snön om ni inte vill stoppa honom. Jag vill stoppa honom. Så jag frågar Halvar. Vad sitter du här nere för? Allt möjligt. Tjuveri, bettleri, mördare. Jag kan få ner honom i hållet. Listan är lång. Ja. Jag sitter här för att jag förtjänar, antar jag. Okej, okay. Hämta dina saker och vill du ha hjälp, eller vill du ha möjlighet att hjälpa folk i sitt liknande situation så kom tillbaka hit. Jag har varit här nere i 15 år. Jag har ingenting att hämta. Du är välkommen för oss. Ja, ja, ni har ju räddat mig. Gather people här. Gather the lawless. Sen kommer du upp. Jag ska åka hem när han kommer upp. Välkommen tillbaka. Hoppas ljuset inte alls bländade. Tack så mycket. Typ kväll, men ja. Jaha, för mig som dukade mörkret. Mm, ja. Du överlevde ganska bra. Hur många kommer du? Du måste inte starta och hämta dig heller, va? Jag har ingen aning var de tog mina grejer. Sen tror jag det är annat folk som klättrar upp det. Ja, du lyckas bara komma upp 3 till som orkar hela 100 meters klättringen. Vi slänger ner en massa mat. Jag tycker att vi gör så, jag ropar ner till dem och säger att de ska binda revet runt sig så drar vi upp dem.
Jag har inte så mycket tid att rädda mina. Så mycket styrka har du nog inte heller. Nej, men de andra tre som kommer ut tror jag också samma sak med Galmi. Eller var han sitter och hur länge han suttit. Alla verkar ha en liknande historia till Halvar. Och de olika namn jag inte har hittat på. Ja. Sven, Gustav och Kalle. Ja, Sven, Gustav. Gustav. Vanligt för 500 år sedan som du. Jag tror att det är till de andra tre. Och Halvar första nu. Mm. Jag inser många del. Vi har nog ett lite annat uppdrag. Utöver en frihet. Ta bättre hand om den här gången för att. Släpper du lös alla? Ja. De bara hoppar inte. Born to be free eller någonting. Och så springer han iväg. Och sen så går vi väl iväg och lämnar repet tror jag. Om inte alla ska försöka se tillbaka repan. Nej, jag ska inte göra det. Jag kostar 30. Så lämnar repet ner och folk får försöka ta sig ut. Ja. Ni låter det bara vara där? Ja. Mm. Och säga att vi ska hitta det nya lysning och kläder. Jag vet inte vad han har på sig. Tack för att det snö ute och hur mycket han fryser. Han har på sig paltor. Han fryser alltså. Jag kan få hoppa i en sovsäck. Här är min bedroll som inte värmer. Sätt upp bedrollen med huvudet på honom. Vi ses om vi går hämta lite vapen åt dig. Jag tror vi sämtar lite alla som det, vill ha det här huvudet kvar på sin axlar. Det skulle låta som en så vi går bra idé. Mm-hmm. Ni kommer till byn med någon som har på sig fängelsebaltor. De verkar dock in. Han lämnar han utanför byn. Kan du stanna med honom? Han måste äta så. Jag kollade så snett på honom. Varför gjorde du det? Sen går vi till staden och ja, är det vaket folk eller är det natt? Det är i natt, men det verkar ändå vara som någonting i vaket. Då försöker vi leta någon som ser dig i kläder. Mm. Du kommer till Pristinas klädesaffär som håller just på att stänga. Har du lite läderkläder? Han kompis som plitter ner sina lite för mycket. Vilket syfte? Att ta på sig. Mm. Bara värme eller lite mer... Värme och lite skydd. Lite mer erotiskt. Nej. Just! Köp dem och bara, det här får du ha. Ge dig vilken färg? Brun. Så mörk som möjligt. Är det kolsvarta läderutstyrsel. 30 guldmynt kostar den här. Kan jag prisa? Mm. Så, 6 va? Kommer fram till att den egentligen kostar 15. Jag vet att vi är sena, men du kan få 20 för det. Till! Jag förklarar för Marcus att jag bara är för att rädda mig själv. Och så håller jag fram en korv och bara, kvitt. jag förstår, jag hade gjort samma sak. Alltså, våra party kom inte superbra. men var det bara pen? Det var ingen käst eller någonting? Jo, det var en hel utstyrsel. Okay. Så går vi tillbaka till Marcus och när de sitter och skakar hela kort där med sitt kort. Går det till Marcus och säger att jag hoppas att du vet hur man rör sig i det här smidigt också. Jag har ingen aning om han brukar gå runt i små kläder, men han har full rustning och smyger runt med. Nej, du såg att jag hade leddramar. Då får du leddramar med mig. Sen har jag ingen vapen tyvärr. Den har dock ingen AC. Nej, men den är väl. Nej. Vad har du för planer? Jag har planer på om vi skulle kunna smyga in på något sätt i stan och Varför räddar vi honom nu igen? Ja, jag skrämde lite med min sköld. Smyga jag inte min top-notch grejer. Så vi kommer undan en gång. Så jag tror inte vi ska vara nöjda med det. Och inte har du någonting du behöver göra där inne? Behöver mina grejer. Du kan hitta nya grejer. Är det någon? Ja, vi betalar nya grejer till den här lilla riktigt stan. Jag säger att vi får ta hand om det. Däremot är det inte på att ta hand om Alfan och Gnomfan. De är ofarliga nu. Men... Fan vad du är tråkig. Jag är inte sugen på att gå tillbaka till Bergstaden. Men jag klarade mig med så mycket hårsmål för att bluffat mig ut ett förhör.
och en rättegång. Ja, men jag är inte så att jag blev nästan lundmörd, för det är metagame, det vet jag inte om. Jag blev nästan övertalad att bli mördad av de där två och company som övervägde hämta honom för att döda mig. Jag är inte så sur att gå tillbaka dit. Vad övervägde de att hämta mig? Ja. När då? När du var borta. När en polismästare hintade att det kanske vore bra om vi mördade folk som han tyckte var onda. Men så är vi väldigt, väldigt inkompetenta på att döda någon som har typ 1 miljon AC så, och typ 1 miljon HP och bara typ one-shotar oss alla. Och vi har sett i aktion så det är ingen metagaming. Nej, men det kanske inte är svårt att se det. Jag förstår. Så du har kvar dvärghullen och så skiter du i den andra? Vad? Du har ju Karlings sköld. Mm, och min vana sköld. Mm. Vad händer om alla från originalpartiet dör? Och vad händer med sköldarna då? Den vet ju syftet med dem. Ja, men om vem? Ja. Alltså jag klarar av att bära skölden fortfarande. Men det är inte så mycket mer. Ingenting med skölden, jag ger det till honom. Kan du använda skölden? Nej, det har han faktiskt inte. Rogues har inte proficiency. Man kan alltid använda skölden. Frågan är bara om vad Marcus karaktär tror man kan använda skölden. Jag är inte speciellt smidig med sköldar. Erik, är det varsin korvhalva och bara att smaka på det här? Jag smakar på det här. Mm-hmm. Är det gott? God korv? Alltså. Jag får hålla om det är god korv. Nej. Du känner igen smaken, det smakar ramba. Jag tänkte säga det. Tja. Vad heter man? Var är det i Sibirien någonstans? Det där. Nej. Jag vet inte om du kommer igenom där. Ja, vad bra. Nej, jag har lämnat lite innan. Ja, i din där uppe, ja där uppe, du vet vad vi tycker. Vi träffar den här mannen. Vi träffar den här mannen. Vi kanske ska stanna kvar lite längre så att. Ja, jag köper gärna mer där och fan. Mm. Mm. Då tar vi väl och sover då. Ultimate revenge. Vi övernattar. Sen så vaknar ni. Vad är ni sugna på? Så går vi till Spin. Och upp tältet och går till Spin. Jag bara frågar, jag är fascinerad varför du vill gå tillbaka till Spin. Jag tror jag känner mannen som kan. Eller han känner någon jag kände i alla fall. Mm. Sen går vi och visar någon att visa vägen till köttkoppen. Ni kommer in i köttkoppen och då ser ni någon. Du ser en man som står och med ryggen mot dig, håller på att fixa. Säg mig, var är du ifrån? Skriker när han kommer in. Han bara rycker till den här i röst och bara vänder sig om. Så, jag känner igen dig. Just, det har jag ju riktigt om. Mina vänner var... Du har riktigt om att vara mördare där också. Jag har riktigt varit mördare överallt. Mina vänner var stamgäster hos er. I Ramera. Det är du som är han. Han som döda. Han som döda mig. Det är inte jag. Jag har blivit anklagad för att mörda folk tillräckligt många gånger de senaste veckorna. Du mördade kvinnan i mitt liv. Mördar jag kvinnan i mitt liv. Kvinnan i mitt liv mördar nästan mig när jag försökte rädda henne. Tyst! Försök inte låtsas att du är någon hjälte. Tänder eld på tavernan. Vet du hur mycket jag älskar dig, Kerstin? Du kan ju dra en diploma så jag försöker övertala honom att det inte var du. Ja, han är nog ganska övertygad. Han har plågat sitt par månader. Du kan få... Det var inte jag tror, du vill väl inte tro på mig och skylla på döda män gör ingen nytta. Men min fråga är han som drog alla gäster, som är gästen som ni förlorar mycket på. Vad hade med att ni gör? Jag spelade aldrig. Försöker du skylla ifrån det eller någonting? Jag får fan försöka. Trevligt att träffas. Snälla, säg stick och brinn. Nej. Trygt. Ja, vad är det från? Han ser helt så här skakad ut. Inte riktigt vad han ville träffa. Han har flytt halva kontinenten och så. Mm. Jag hemsöker honom ändå. Oj, oj, that side story. Ja, ska du köpa korv, Magnus, eller? Lär han inte få? Jag åker fram och bara,
väldigt god korv. Har ni några fler sorter, alltså andra kryddade korvar? Färdas du med honom? Just nu, ja. Då ska det fan inte ha korv. Jag bränner ner huset. Det finns inget val. There is no choice but to burn it. Jag väntar ut. Ja, men jag vill ha lite korv, för det var ganska god korv. Jag är fucking genius. Var inte du med in från början? Ja, jag går därifrån. Men det är inte fint. Du bränner ner din förra taverna. Åh, nej. Fan, du förstör korven. Fråga, kan jag köpa lite? Facepalmade, va? Ja, du är också med dem, eller? Bluffa säger nej. Du kommer in och säger, kan inte jag få köpa lite korv då? Ja, men jag hörde ju samtal. Bästa bluffen. Vänta, 11. Du och din sort. Ni som färdas med ondskan själv. Ni som tar allt jag älskar. Ska fan inte få min korv. Lite blandat. Ja, jag liksom, han går, jag antar att han går ut. Så väntar jag en stund. Ja. Och sen går in. Nu är det lite alla väntade utanför helt plötsligt. Alla som brukar hänga med från början. Ja, alla som brukade följa med på in på allt. Men han vill inte säga vad det handlar om. Eller vänta, nej, jag var väl inte ens med i stan. Nej, det var han inte. Just det, jag var inte ens med i stan. Vi är med in i stan efteråt. Ja, just. Du får inte vinna korvbutiken. Nej, inte vinna korvbutiken. Det är Invisible Ball of Doom där. Du bara går in med dem. Alltså dör auto mission fail. Sen vet jag inte om det är bra att bryta nu och planera vad nästa drag. Bara en liten grej. Jag tar min iron pot och sätter på huvudet. Så knyter jag en säck med den genom ansiktet. Ja. Och så går jag in igen och bara, skulle jag köpa lite korv? Varför har du det där på dig? Och jag är ju brännskadad. Nej, jag ska vinna sympati. Inte ensam. Mycket korv ska du ha, mannen. Ria för dig. Så det räcker i 3 dagar ungefär. Vad tar det, mannen? Fan, jag förstår dig. Ta korv. Rolla för sig. Jag skyndar mig ut igen. Jag skrattar gott och bankar. Det är inte bara mat i sinnet för dig, alltså. Det är alltså, två skador. Är man sugen på korv? Vad sjutton har vi gjort? Vi har anmält folk som bara, ni bara helt plötsligt, nu ska vi gå och mörda. Bara, nej, det ska vi inte göra. Ni bara, jo, vi ska mörda. Ni fick inte döda Osborn. Och då vi, nej, de är på väg att mörda någon nu. Kan ni stoppa det på något sätt? Var det vi bad om? Ja, jag är inte så arg på dem. Är du med då? Alltså, trossan Palantir. Du dödade ju Palantir, fan. Jag dödade den. Så min kniv och skärde av Palantirens hals. Var det de här som hittade skulden? Sittade rakt i ögonen medan den liv bara försvann.